It's beginning to look a lot like fascism. Everywhere you go, take a look at Australia, locking up Aboriginals. Just a few more steps to genocide, you know. It's beginning to look a lot like fascism. Most of the world is blind, but it's never going to end, this totalitarian trend, as long as you comply. You gave your freedom away for protection, they say that's the oldest trick in the book. But the protection of tyrants and corporate giants is not as safe as it looks. And Google, Facebook, YouTube are now burning all the books. It's beginning to look a lot like fascism. We've seen this all before. But with greater technology and a high-tech technocracy, they'll track and trace you in and out your door. It's beginning to look a lot like fascism. And I won't hold my tongue. And you may not agree with me, but to try and stop my speech would be a slippery slope. Jaha, kära vänner, då är vi inne i julveckan. Det blir en god jul för många. För några som är allt färre så blir det en väldigt, väldigt annorlunda jul i alla fall, kan man säga. Men det har att göra med den självbild som individen håller sig med. Det har att göra med de egna känslogrundande värderingar. De värderingarna man har. Och ja, det handlar om ledarskap. Det naturliga ledarskapet. Det handlar inte om enskild nyttomaximering som ledande princip för framtiden. Det är slut med det. Nu. Den här julen. Det kommer många, många saker på en gång. Och det trappas upp. Och alldeles fantastiskt. Det är en underbar tid vi lever i. Och den här veckan, som alla veckor, börjar med en måndag. Och det innebär att nu är det dags för ett måndagsmys. Ja, så ska ni ha det största av tack. Det här går riktigt, riktigt bra. Riktigt, riktigt bra till och med. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Att ni hakar på telegramtjänsten. Och ja, givetvis då att ni skänker gå på Swish och Patreon så att det här går att hålla farten på. Det här ökar dramatiskt nu. Och när det gäller de här olika alternativrörelserna så ser vi ju då hur de här olika figurationerna då med ja, vad de nu, om det är frekvenser eller om det är dimensioner eller nivåer eller vad det nu är för någonting, eller det är, ja, de börjar ju hamna lite i luven på varandra, och det beror kanske på att själva problemformuleringen är väl det som ska, så att säga, utgöra grunden, och det är den som kommer spela någon roll. Det är, så att säga, den som man ska enas kring. Vad är problemet egentligen i de här sammanhangen? Och då är det väl kanske lämpligt att ta då, så att säga, den minsta gemensamma nämnaren, åtminstone, och kanske inte ta och enas, eller försöka enas kring någonting som man inte alls kan enas omkring. Det är ju, blir ju lite tokigt med viss automatik där. Och det kan man ju tycka någonstans är så självklart, så det borde man väl egentligen inte behöva säga, men ändå verkar det vara lite grann som att många, de ska hålla på sitt liksom på något vis, alltså. Och jag vet inte exakt om det är läge för det längre. Det känns inte så. Det känns inte alls så. Det visar sig ju nu att det här går ju faktiskt att sy ihop ända fram till dags datum. Hur lätt som helst. Ända ner på
ja, ska vi kalla det för individnivå rent utav. Det är ju inget svårt. Vem har gjort vad? Under tiden som har varit tidigare. Med vilket syfte? Vad har det gynnats från intresse? Med de handlingar som har gjorts och begåtts av människor. Det är viktigt nu att tänka till. Det här klarnar naturligtvis nu när allting konvergerar. Och vi står ju där vi står. Det tror jag faktiskt de flesta som följer den här kanalen har fullständigt klart för sig. Och jag tror att det är faktiskt en hel del andra som också har klart för sig det nu. Men det tar ju emot. Det tar ju emot. Och den här typen av projekt, de här folkbildningsprojekten och det här som har varit och som vi befinner oss mitt i nu och som kommer leda vidare. Det är ju vad det är alltså. Det går ju liksom inte att börja utan att ha en planering. Och den måste ju vara rätt gammal. Det duger ju som jag har sagt jättemånga gånger nu. Att det går inte att börja den dagen Donald Trump blir president. Nej, det duger inte. Sanna mina ord alltså. Nej. Hur är det här egentligen? Dagens mys kommer naturligtvis studsa fram och tillbaka. Ut och in, upp och ner. Ja. Och ja, den svenska befolkningen är ju lite matt nu på det här. Men det går ju trögt. Alltså, det måste alltså bli ännu mer tydlig optik. Och som vi brukar säga, det blir några varv till. Men nu är det ju ändå jul, så det gör ju inte så mycket om vi ändå dansar runt granen. Det är ju precis vad vi ändå har plägat att göra genom historien, i alla fall modern tid. Kanske inte är så gammal den där traditionen som vi har kanske förlätts att tro. Och ja... Den här covidiotin, den är ju vad den är. Det är ju som en julklapp på något vis. Ändå. Det visar sig att den sprider sig jättesnabbt och den är inte alls särskilt farlig, sägs det nu. Från några håll, från andra håll. Svenska medier till exempel så hävdas det fortfarande med en dåres envishet att det där är riktigt illa. Alltså, oj, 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 oj. Ja. Och nu är det väl så att nu börjar den svenska befolkningen och tröttnar rejält på det här. Alltså, ett sånt företag som Skistar till exempel, de har knappt en enda avbokning alltså. Det är inget värt att nämna helt enkelt, säger de. Befolkningen börjar strunta i det där. De tror inte på det här längre. Det är för motsägelsefullt. Det där är någon form av opinionsbildningsstunt från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna börjar folk anse nu. Mer och mer motsägelserna är för uppenbara. Det går inte längre att tro på det där. Det gör det inte. Några framhärdar givetvis. Riktiga svenduvor. Det har vi några stycken i det här landet. Alla gör det för i solidaritet. Med sin omgivning. Jaha. För annars får de inte åka någonstans och så vidare. Ja, det var ju solidariskt. Det var ju främsta landet man tänkte på där. Jaha. Ja. Och tänk att det är första gången i historien som man isolerar de som är ovaxade och osmittade. Det är konstigt. Till och med gått så långt så Jan Guillou är tvungen att uttrycka sig i saken. Ja, det är ju lite lattjo. Om man bryter benet där och blir konstaterat som att man har covid då får man betala vården själv, har han föreslagit. Verkar inte det lite konstigt egentligen? Kan man tycka faktiskt. Men som sagt, det måste till en oerhört tydlig optik. För den svenska befolkningen har levt under mental träning under väldigt, väldigt lång tid. Det är bara så. Och det går knappt att underskatta ens hur hårt hjärntvättad befolkningen är. Ja, det är ju som det är alltså. Och åklageriet är faktiskt drabbat redan. Och det kan man ju tänka att, ja, det kanske finns änglar. Det fanns ju en gammal Bergman-film där änglar finns de alltså. Och så var det någon liten pimpinett blondin där då. Eller rättare sagt, Kristina Skolin var det va? Och ja, det var lite speciellt. Filmvärd att titta på faktiskt. Ur flera avseenden kanske finns lite djupare meningar där än vad man kanske normalt sett tänker sig först. Kan vara så också.
Det kan ju vara så. Faktiskt kan vara lite avlyssning. Kan vara en massa saker helt enkelt. Och ja, SVT avslöjar. Och det, bara det är ju en sån, så att säga, start på det här inlägget i SVT då, att det SVT avslöjar väl ingenting om det är till för att skydda systemet ändå. Det kan man väl inte påstå. Det verkar ju helt dumt. Så gör man ju inte. Nej. Så ja, okej då. Vi travar på. Frispråkig åklagare omplacerat. Beslutet väcker intern kritik. Ja, vad ska man säga? Det kanske är så att det här med ledarskap spelar roll. Det kan ju vara ledarskapsfråga. Kan det ju vara på åklageriet. Man vet ju inte egentligen. Det blev ju liksom, ja, vad man säga, Tullverket drabbades ju av det där problemet också på något vis. Så helt plötsligt börjar man skaffa tull i Gävle och sådana här grejer. Det är ju konstigt. Och man kan ju säga att det borde man ha tänkt på tidigare med avseende på att de har då den högsta halten av amfetamin i avloppsvattnet i hela Europa. Det skulle man ju kunna misstänka att det kunde ju ha någonting med saken att göra. Va? Inte det att de nödvändigtvis bara stoppar i sig allting i då Gävle. Det kan ju vara till och med att det kommer in mer än det vad de stoppar i sig. Den vägen. Och det kan ju vara så också med den här åklagaren då, som tillhör då åklagaren betet och som, ja, det handlar om internationell brottslighet och i någon mån så har väl det kopplingar till Interpol, så vet jag förstår kanske. Mm. Och det har ju ändå på något vis varit så att det har ju ändå krävts någon form av institutionaliserad korruption för att då kriminaliteten ska kunna utvecklas på det sätt som den har gjort, alltså. Mm. Men sen kan man säga så här också. Den där åklagaren verkar ju lite frejdig. Sådär. Behöver inte vara liksom henne i fel på. Det är väl ungefär som den här chefen för ekobrottsmyndigheten som blir osans med hela personalen. Ja. Men det kanske är så att hon kanske inte har begått några fel, den här åklagaren, igen, i någon egentlig mening. Men ja, ställd inför fullbordat faktum så kanske hon kände att det var dags att tala ut, helt enkelt. Att berätta. Att lätta på kårandan en smula kanske. För den där kårandan, den ska ju ändå inte hindra samhällsnyttan med verksamheten. Så är det ju också. Och internationellt sett, ja, då kan man ju möjligen hamna i problem om andra länders jurisdiktion gör gällande att det var dumt gjort. Så kan man väl säga. Det är ju så. Det är ju vägen in i det svenska rättssystemet i så mått. Andra länder drabbas ju av internationell brottslighet i det sammanhanget. Så det ska man inte heller utesluta att det kan ha bäring på. Och möjligtvis så är det ju som sagt en ledarskapsfråga det här. Om man behöver, så att säga, se över vilka chefer som faktiskt är chefer och hur de agerar i förhållande till det här chefskapet utifrån ett naturligt ledarskapsperspektiv som ska gynna samhället då, för annars är det inget naturligt ledarskapsperspektiv, helt enkelt. Man måste lära sig skillnaden mellan att vara ledare och vara chef. Mm. Det ena, det är någon form av titel, det andra, det är någonting man är. Så är det. Och det präglar vad man gör. Och gör man någonting annat, ja, då är man inte ledare. Så. Det finns inte en ledare som diskriminerar en enda elektron. Det är helt säkert. Faktiskt. Ja, det kan man ju ha som lite vägledning om man har svårt att komma ihåg det där. Och det här, det handlar om det svenska rättssystemet. Jag tror vi har klarat ut det. Och det går inte att missa längre nu. Det är helt omöjligt. Helt, helt omöjligt. Faktiskt. Och ja, vidare så här i jultider så, ja,
hade man ju systemproblem på SL, och minsann om inte SJ kommer ställa in omkring 30 avgångar per dag fram till julafton på grund av personalbrist som har uppstått till en följd av sjukskrivningar då, skriver Expressen. Det handlar alltså om drygt 100 resor. Vi börjar i fredags för att tugga oss igenom tåg för tåg. Så har man en bokad den här resa den här kommande veckan, så får man ett sms senast idag då. Och det säger SJs presschef. Och de här systemen är ju någonting som naturligtvis är känsligt. Och det här har vi ju tagit upp tidigare då. När SJ har haft problem med de här, ja, så att säga, personalförsörjningen. Och det är någonting som man kan, ja, konstatera att det är mycket som måste reformeras i det här landet. Som en konsekvens av att Stockholmsbyråkratin faktiskt är institutionaliserad på ett sätt som den inte är i andra länder, och det i sin tur är beroende på att kärnan i den djupa staten är belägen där den är rent geografiskt och har funnits här hur länge som helst. Hur länge, det är ju däremot någonting som man kan hålla på och älta och dra i hur länge som helst, men vi har ju valt nu att vi är väl någonstans bak på neråt 1300 i alla fall, och neråt vikingar, de kommer ju tillbaka hela tiden sådär, och det har ju att göra med historisk beskrivningen som vi har matats med i den meningen, och det är ju någonting som man måste tänka på. Det går liksom inte bara strunta i allting hela tiden, utan nu får man faktiskt ta och skaffa sig lite bildning i de här sammanhangen, annars kommer man inte komma framåt alls. Man måste bjuda till och man måste finna sig i att de egna känslogrunderna och värderingarna, de kommer inte att hålla i alla lägen. Det finns ingen som är perfekt, ingen är allt, ingen är Gud. Gud är allt. Och vi är delar av alltet. Så enkelt är det bara. Inte mer och inte mindre. Det är inte så komplicerat. Och det kommer också visa sig att det är fler som vet det. Det gäller bara att implementera den kunskapen i sina medmänniskor så mycket det går. Det finns ingen motsättning eller motsägelse i det här med religion på det viset. Det gäller bara att se det för vad det är, och kanske inte hemfalla riktigt lika mycket åt det här med att det finns liksom överväsen och underväsen och så vidare och sådana här grejer. Det är lite sådär. Och det kan man säga så här, man snackar ju ofta om det här i de här alternativrörelserna då, att det är liksom alla svaren finns inuti. Ja, med viss sätt, alla svar man kan nå finns ju möjligtvis där då. Om man då bearbetar sig själv. Och egentligen är det ju så att det undermedvetna, det är ju vad som är registrerat i till exempel hjärnbarkar och sådana här grejer. Men ändå inte bearbetat intellektuellt. Men man ser, det är ju därför man får den här déjà vu-upplevelser till exempel och så vidare. Och det här är inte heller sådär superkomplicerat alltså. Och det är lite bra om man försöker ta tag i de här bitarna, inte minst då med sig själv och främst alltså. Det blir bäst så för alla helt enkelt, och ha det i åtanke då, alltså att det måste man hela tiden vara beredd att ompröva i de här sammanhangen. Det är viktigt alltså, jätteviktigt helt enkelt. Och ja, det är lite sådär halvtråkigt naturligtvis för många det här just nu, men ja, samtidigt finns det ju en viss komik i de här sakerna. Man får ju ändå skratta lite grann åt det här att optiken måste göra så uppenbar att man tror inte det är möjligt att det ska behövas. Alltså. Och här har vi ett paradexempel med de här flyktingdirektörerna. De tjänade miljoner, och, ja, 72 miljoner eller hur mycket det var, det fattas 14 miljoner i bolaget där. Och de fick då, ja, på det var bokföringsbrott alltså, och de fick då 160 timmars samhällstjänst alltså. Det är vad man kan kalla för en rätt så förstklassig optik ändå. Det går liksom inte att missa. De flesta kommer ju tycka att det här är helt jävla värdelöst alltså, och reagera på det. Men sen gäller det som sagt att ta det där vidare någonstans på något sätt och tänka efter, vad är det jag ser här för någonting alltså, och ja, varför gör man så här? Och är det här verkligen ett skydd för att det här är Expressen och CNN strategiska partner? Och det går inte så bra för CNN i de här sammanhangen. Det är ju ingen som tror på en bokstav de säger. Och
det kan man ju säga att det går lite efter, det ligger lite efter här i Sverige på det, i den meningen. Alltså, det är ju fortfarande folk som tror på Expressen, men kom igen nu här. Ja, varför gör Expressen så här? Det är ju liksom en öppen provokation mot befolkningen. Det är ju för att reta upp befolkningen. Ja, så. Och ingenting annat. För det är liksom samma ägarstruktur bakom de här medierna som det alltid har varit. Och det finns inga sådana medier som går emot ägaren. Vad är det för dumheter? Så fungerar det inte. Och det vet alla. Egentligen alltså. Ja, det är lite udda kan man väl säga sådär. Jaha. I Aftonbladet då så säger man ju då att omikronläkaren då säger att ingen sover tryggt förrän Afrika har vaccinerats. Och det kan man ju kanske sådär tycka, vad konstigt, har vi inte sett det här någon annanstans då lite grann sådär. Hur var det nu egentligen? Vi inledde ju med det med omikronet då sådär. Och så här står det i alla fall inte i Aftonbladet då, men det står ju andra medier utomlands, och just nu så kan man ju läsa då, eller vi kan ju fortfarande i alla fall, och vi kan komma kunna göra det också, för de kommer liksom inte åt det här längre, katten är för länge sedan för stor för att, det, varken säcken går inte knappt in i huset längre ens alltså. Och vi kan ju läsa det här, alltså informationsrörligheten på horisontalplan, det är för stor, så de kan liksom inte stoppa det på något bra sätt, utan det kommer alltid komma in så här i alla fall. Vi kommunicerar för bra med varandra nu. Och med vår omvärld. Så det här går inte. Vi har för mycket tillgång till omvärlden. Det går inte att göra någon sån här konstig... Ja, man så, ingen, så länge någon inte såg över järnridån så var det inga problem. Men när folk började se på utsidan, då började det bli problem då. Även om den i sig var en kuliss då. Men i alla fall principiellt då. Hur som helst då. Man kan läsa det här i internationella medier till exempel då. Sydafrikas minister har meddelat landet flyttar för, eller gör en insats för att stoppa kontaktspårning då, eller man, ja, man gör det nu helt enkelt, och karantän av omikron kontakter då. Sjukvårdsexperter upptäckte att omikron är så svagt att de inte behöver spåra omikronvarianten bland folket, och det är goda nyheter för de som tror att omikron kommer att hjälpa till med flockimmunitet då. Det är dåliga nyheter för Fauci och hans politiska agenter som driver vaccinationsfrågan då. Och vi har ju någon Tegnell och lite sånt där, och för all del en statsminister som har sin lojalitet att hon har den, och det är väl inte så mycket att säga om längre, och det får man väl förstå liksom. Ja, vi får ju hoppas liksom att det är då familjen och inte så att säga familjens hand som, eller den hand som föder familjen som är anledningen då. Det kan man väl säga sådär. Och en Alex Berenson rapporterar från News 24 att ja, Ministerial Advisory Committee, makt då för covid-19, har skrivit till hälsominister Joe Fala att, och rekommenderar att karantänen av kontakter stoppas eftersom det inte längre är lönsamt i det nuvarande sociala och ekonomiska klimatet. Det finns liksom ingen uppsida på det här längre. Dessutom sa kommittén att kontraktsspårning inte längre var nödvändig och att den också borde stoppas med omedelbar verkan. Och men en litet antal kontakter identifieras från ett proportionellt litet antal covid-fall då. Och var karantän inte längre effektiv som metod för att begränsa spridningen av sjukdomen då. Kommittén sa att tester var mycket snedställda mot att upptäcka symptomatiska fall, medan de allra flesta fall är asymptomatiska och inte upptäcks. Och ja, dessutom är den lilla andelen symptomatiska fall, är testningen långt ifrån universell eftersom patienter kanske inte söker tester när deras symptom är milda, och när testningen skulle vara betungande och dyr då, så är det här onödigt då. Och ja, den leder inte sällan till falska resultat, den här testmetoden också, konstaterar man. Och det kan man ju kanske säga i veckans understatement det där sista, men ja, det är ju rätt så tydligt. Det är ju inte exakt vad Aftonbladet har i den artikeln. Och det är ju det här. Det rinner in i Sverige. Det kommer in utifrån. Och de måste hålla stången här. Eller hålla stånd. Det är bara så. Och vi kommer inte få hjälp av politiker. Det finns inga politiker som står upp och säger de här sakerna. Det måste man upptäcka snart alltså. Det hjälper inte att rösta. Vi kan inte rösta oss ur det här. Hur hårt vi än röstar helt enkelt.
Och jag verkligen slänger ner papperslappen i lådan. Det hjälper inte. Det kommer inte att bli bättre för det. Det är inte den vägen. Det här handlar om ledarskap. Och eftersom vi har i det här landet då haft ett system som är rätt så länge, eller varit etablerat rätt så länge, så ja, då är det nog så att de här partistrukturerna har väl fått utgöra någon form av filter mot människor som har en idé om att det här går helt fel till. Det här borde inte gå till så här. Det här borde vara på ett helt annat vis och sätt. Det är liksom prylen. Ja, det är ju lite uppenbart nu kan man tycka. Men ja, då har vi en annan fråga som dyker upp. Och det är den här Joe Manchin i USA. Då en demokrat. Och det är väl frågan om, eller som vi sa tidigare då, som vi sagt många gånger, hur många demokrater spelar dubbelt i det här egentligen? För det är ju inte så att Donald Trump är så korkad så han börjar med den här typen av verksamhet utan att för den skull att, så att säga, förse sig med ett antal demokrater för att kunna vinna de avgörande omröstningarna. Så det är klart han inte gör. Det är ju liksom inte bara de här rhinos liksom. Republikaner in Republicans in name only. Det är inte bara sådana, det finns ju ja. Det finns dinos också liksom. Så är det. Det är bara så. Och det måste man ju komma ihåg alltså. Och en annan sak man kan komma ihåg, det är ju att de värsta tjuvsmällarna biter ju faktiskt bäst. Det är ju så. Det är ju alltid så. Det är alltid de som kommer där man inte förväntar sig. Det är ju så liksom. Mm. Och det får man ju faktiskt beakta i det här. Och det är klart att det är ju inte nu den roliga tiden kommer för den djupa staten. Och det, för det är ju inte så att om man har planerat det här så har man missat en sån liten detalj. Det har man ju inte gjort. Såklart inte. Alltså så det står ju och faller lite grann med, är det här planerat eller är det inte planerat? Det är ju det, sådana jävla bagatellfrågor. Det är ju, får man ju ta i de här sammanhangen för givet att man har hanterat. Det är bara så. Och ja, han tänker inte backa från det här. Och sen har vi ju då den här omröstningen då som ska ske innan julafton. Eller dagen efter julafton. Eller i anslutning till julafton i vart fall. Och då måste man ju också ställa sig frågan i det. Ja, men när det gick igenom senaten. Var det kanske med flit från republikanernas sida? Med skuldtaket. Kan det vara så? Och sen fäller de hela skiten i kongressen. Den smällen skulle ju bita. Då är det inte så mycket idé längre. Och då har de här rhinosarna, de har exponerat sig. Det är inte säkert inte ens frivilligt de har gjort det där med att rösta som de har gjort om Ryan och sådana. Så kan det vara. Så kan det vara. Men det kommer ju förarga en annan republikansk väljare. Det har ju förargat en annan republikansk väljare. Det är helt säkert. Liz Cheney ligger inget bra till. Till exempel. Det är bara så. Det är bara så. Jaha. Och vad ska vi säga, alla de här politiska slogans och så som går nu, det är ju vad det är. Det håller ju inte längre. Det är ingen som tror på det där längre alls. Det går inte hem. Vem tror på någonting som de svenska politikerna säger nu? De säger ju ingenting som inte är covid-kopplat eller som, det är bara blaj rakt av alltså. Och absolut panik i USA är väl ingen underdrift att säga att det är. Men när, vad ska man säga, Pennsylvania då, ja, delstatsordföranden där då, eller för demokraterna då, vad är liksom, då stämmer man då för, från deras sida, för att man inte ska komma åt dominionmaskinerna från röstningarna. Och det kommer ju naturligtvis gå upp i den juridiska och rättsliga hierarkin. Men de här tiderna är ju sådana att här ska man vara försiktig med vad man önskar sig.
Så är det också. Oerhört försiktig. För är det så att det är planerat och någon har strategisk förmåga, ja, då är det ju som det är med det här. Då kommer man önska sig sen att man skulle varit mer försiktig med vad man önskar sig, helt enkelt. Å andra sidan, så det här kommer ta slut förr eller senare. Och det här kan man ju inte precis säga förefaller vara någon mer strategisk åtgärd och stämma för att de inte ska få granska valet som ska vara öppet och transparent. Och det här kommer vi se flera exempel på, att det är ju naturligtvis så att det här är på upploppet ordentligt nu, ordentligt. Det är liksom ingen diskussion ens. Det är jätterörigt på det viset. Ja, och några är ju värre än de andra då, kan man väl kanske säga. Och vi kan väl säga så här att en, för att koppla till det då, så en riktigt, riktigt lyckad julutrymning av närvaron i Irak, alltså den här ambassaden i Bagdad, som är den dyraste amerikanska ambassaden, skulle ju naturligtvis i ljuset av en splittrad amerikansk militär som vi kommer tillbaka till och upptrappningen i Ukraina, det skulle ju vara rena klang- och jubelföreställningen för opinionen för underlivsporslin. Det skulle ju vara en katastrof, inte en gång till ovanpå Afghanistan nu här. Och dessutom så har man då ett antal generalspersoner som börjar skriva insändare i New York Times. Men, jaha. Och varna för att det ska bli en massa konstiga liksom revolutioner och inbördeskrig och hej och. Och för att koppla tillbaka till de här lallarna som traskar runt och samlar ihop namn på alla de här människorna som går på möten då, och man ska bevaka bensinstationer och man ska sätta sop eller svarta sopsäckar över hastighetskamerorna och liksom. Ja, nej. Det där är så billigt som man måste nästan tro att det är en öppen provokation för att liksom få göra folk medvetna om vad som försiggår i det här. Alltså, och sen kan man ju säga så här att man är så naiv som man tror på det där. Det är ju lite förargligt, däremot. Det är ju lite förargligt. Och för svensk vidkommande är det ju också så att det här är ju viktigt för de som bekämpar de djupa staten internationellt då, att Sverige hanteras under ordnade former. Och där kan man ju inte säga att den svenska statsförvaltningen och Stockholmsbyråkratin är någonting som man kan ta någon överdrivet stor hjälp av när det går ut på att riva de där grejerna. Det kan man inte räkna med. Det kommer inte bli något bra om man tror det, alltså. Det kan man vara helt säker på. Det är ju inte så att de här människorna som har betett sig på det sätt som har gynnat den djupa staten kommer tycka att det här är en bra idé nu. Det finns ju inte. Så är det inte, helt enkelt. Nej, det är på ett annat vis faktiskt då. Jaha, och som sagt, det här med trupputdragningar och hela det här, och man kan koppla tillbaka det till då med det här med Drone Queen och såna grejer. Kan man ju kolla där om det finns en liten Netflix om det där och vad är det där för jävla figur liksom, och vad gjorde de där liksom, och hur det här egentligen är upplagt. Och alltså en snabb utdragning i ambassaden i Irak alltså, och så tappar man underrättelsematerialet från ambassaden. Ja, men vadå liksom. Det vore jättebra alltså. Då kommer hela världen gapskratta över hela jul. Det är faktiskt så. Det vore för komiskt, helt enkelt. Ja, och i den här serien på Netflix med den här avsnittet Drone Queen där, så det är ju lite sådär, helt enkelt. Någon kan ju liksom ha känt till det här och förstått hur man spelar det här spelet och så vidare. Så kan det vara alltså. Man ska inte helt utesluta det på det här viset nu. Och ja, det är lite komiskt som sagt. Vi tar ändå igen upp det här perspektivet då. Det här handlar om de här militärerna då som tycker att det är som risk för att det här blir riktigt hemskt då om Donald Trump vinner då 24. Och, sen, och ja, vi tar igen i alla fall då att man trappar upp dramaturgin gällande Ukraina nu. Såklart, ja.
Och då ska man ju helst, i det läget ska man helst inte ha generaler som skriver insändare då, i till exempel då New York Times och sådär. Och ja, det är ju inte så bra då helt enkelt. Det verkar inte så, som att militären är särskilt homogen, om man säger så. De verkar vara mest sura på varandra inom det egna laget. Det verkar ju kanske dumt, och vi har ju uttryckt det här ganska länge när det gäller Ukraina då, att den framträdande internationella rollen då som det kommer få den här konflikten, och då kommer det handla om exponeringen av den djupa staten då och de här fantastiska särskilda sändebuden då, eller ambassadörerna då, Jan Eliasson, Göran Persson och Carl Bildt då, som naturligtvis är sådana här figurer som förekommer i alla möjliga och omöjliga framförallt sammanhang numera i en allt stridare ström med tätare omfattning, eller vad vi kallar det för. Jaha, och vad ska vi säga då? De vakna generalerna, de amerikanska då, de tyckte då i alla fall i den här inlagan då till tidningen där, att alla ledare för den här 6 januari då, inklusive Trump, skulle åtalas och hårda straff alltså, och ställas inför rätta för att förhindra ytterligare så kallade uppror då. Och ja, för ordens skull då, eller för sakens klarhet, så kan man ju säga så här då, att ingen inblandad i den här protesten 6 januari då har åtalats för något brott då, enligt det här upprorslagen då som man har i USA. Det kan man ju tänka på också. Det är ju jättekonstigt här alltså. Det är ingen som är, alla skriker om att det är det. Men det finns ingen åtal väckt i de här sammanhangen. Det är ju konstigt. Det skulle man ju annars kunna lätt tro att det borde finnas, men nej, det gör inte det av någon anledning. För det är ju inte helt otydligt vad som egentligen sker, om man bara tänker efter lite på det man redan ser alltså. Så det står faktiskt rakt ut nu bara. Och ja, precis, då, ja, militären måste alltså förbereda sig för att det blir då mer eller mindre inbördeskrig då. Om det skulle vara på det viset att då, ja, de här har ju fått begåvning i efterhand för att förhindra att ett nytt uppror inträffar 24 då, men det kommer bara lyckas om de vidtar besluten och åtgärderna nu, säger de sådär, men jag vet inte sådär. Militär och lagstiftare har alltså fått den här möjligheten nu i efterhand att förhindra ett nytt uppror 24. Men det kommer bara att lyckas om de vidtar beslutsamma åtgärder nu alltså. Men det kan man ju säga är lite eljest. Det verkar lite desperat faktiskt. Det verkar inte i linje med den här strategiska planeringen som bör ha en långsiktighet värd namnet i alla fall. Det där är ur hand i mun och ingenting annat. Det här är någonting som belägger att vi är på ett upplopp nu i de här sammanhangen. Det går ju liksom inte längre. Och det här är någonting som säger att det här, när de börjar skjuta raketer igår på ambassaden i Bagdad, ja, då är det som det är. Då är det som det är. Helt enkelt. Mm. Jaha. Och det går ju inte så bra för den djupa staten, och den falska indianskan Elizabeth Warren, 72 år, sa på söndagen att hon testade positivt för covid-19. Och ja, hon är ju både vaccinerad då, sen har Warren, och boostad. Och hon fick ändå covid. Och då undrar jag, som en svensk av ordning då, en svenduvisk ordning, hur då liksom? Och hon säger själv så här: jag testar regelbundet för covid, och menar jag testade negativt tidigare i veckan, testar jag idag positivt med ett genombrottsfall. Tack och lov upplever jag bara lindriga symptom och är tacksam för det skydd som ges mot allvarlig sjukdom som kommer av att vaccineras och boostas, sa hon då. Elizabeth Warren i en tweet då. Och det här kan man ju inte gärna tro att hon är så jävla glad att behöva göra. Det finns ingen rimlighet i, tror det. Alls. Och det är också ett tecken på var någonstans vi befinner oss i det här. Var i utveckling. Det här är en indikator på det, en markör för det. Var någonstans i utvecklingsförloppet befinner vi oss. Och det är ingen diskussion alls om den saken. Så är det. Och med lite komiskt är det allt när hon står och dricker öl med sin man i köket liksom, på ett ungdomligt vis helt enkelt. Jaha,
Och ja, som sagt, det är inte så lätt att veta hur sjuk hon skulle blivit utan de här stickorna. Men ja, ni förstår själva, det där är ju lite som det är, va? Och ja, lagom till jul nu alltså, så är det här blåa demokratiskåpet så fullsketet att det exploderar helt enkelt. Det finns ingen tid kvar. Och ingenting gör det här bättre naturligtvis. Eller ingen gör det här bättre än Adam Schiff alltså. Det är ju bara så alltså. Och där kan ju han sitta i olika då underrättelsetjänstkommittéer och så vidare. Tillsynskommittéer för underrättelsetjänster och såna grejer. Men det här med att manipulera då underlag och så som han har gjort. Han har alltså manipulerat kommunikation mellan Jim Jordan och Mark Meadows som var stabschef då. Det är väl ändå lite flagrant, va? Jag tror inte han hade så mycket val faktiskt. Jag tror inte han hade så mycket val. Det är svårt att tro. Det är nästan svårt att tro att någon människa kan palla det trycket som han förefaller var utsatt för. Men det är också en markör det här. Det säger vad det säger. Det håller ju inte en minut till det här. Jag menar, det är ju uppenbart. Här sitter nu i dag, eller häromdagen då, eller igår, eller om det var förrgår då. Då sitter Jim Jordan med sin telefon då och läser vad han skrivit. Ja, och det visas upp i bild. Och sen kan man se vad då Schiff to Schiff har fabricerat fram för något. Ja, men det är ju inte så jävla seriöst helt enkelt. Det kan alla se. Det behövs inga rättsprocesser för det. Och då kan man ju i normala fall säga då att då skulle ju vederbörande då erkänna det här. Men det gör han inte. Men å andra sidan så har man ju då i andra sammanhang då har man ju så att säga erkänt då att vi har ändrat på det här nu och liksom vi har gjort fel. Ja, men det är ju samma sak. Det är ju ett erkännande bara då. Men Adam Schiff, han gör ju inte det. Nej, men han vet ju vad som kommer. Det är ingen idé att göra någonting för honom. Och därför är det också så här att han gör ju bara vad han är åtsagd att göra nu. Eller tillsagd att göra heter det då. Ja, och det ska man tänka på nu alltså. Det här är spel mot ett mål. Men det är spel för att det här ska gå i lagom takt. Det går inte annars. Det blir katastrof om man släpper större tuggor än vad folk kan tugga i sig. Det måste ske i en lagom takt helt enkelt. Jaha, och är det då möjligen, eller ja, är det lite misogynt kanske då, och man tycker då att Kim Jong-uns syrra då är liksom helt då diktatoriskt galen? Eller ska inte hon få chansen liksom som kvinna och framträdande person i den nordkoreanska förvaltningen eller statsapparaten? Ska inte hon ens ges chansen? Skulle någon kunna tänka så och faktiskt slå mynt av det ifall folk börjar klaga nu på Nordkorea? När hon är plötsligt lyfts fram här i de här sammanhangen. Kan det vara så? Det kan ju till och med vara så att Kim Jong-un inte har varit så där tjock någonsin ens, eller det är inte så mycket som är sant. Vad vet vi om det här? Var har vi fått informationen ifrån? Vad vet vi om Nordkorea? Vem har sagt det? Det är ju samma medier som har pratat med oss hela tiden om allting. Vi har inte fått någon annan information någonstans ifrån. Det är kanske värt att tänka på det nu. Det kan vara värt att tänka på det nu helt enkelt. Jaha, det är lite spännande helt enkelt. Och ja, god jul och gott nytt år till den djupa staten tycker vi då här. Därför att, ja, Ghislaine Maxwell har då den här rättegången då. Det har gått så långt då i det här så, ja, då står det så här till exempel på något ställe då. Nästan efter 3 år, och det här är naturligtvis inte alls koordinerat eller någonting, inte det minsta alltså. Inte på något vis alltså. Det här är bara skjutet från höften. Det finns inga kopplingar till underrättelsetjänster. Det finns ingen farsa till Ghislaine Maxwell som har, eller hade samlat på sig hur länge som helst olika utpressningsmoment då mot olika statstjänsteman och politiker och så vidare. Företrädare för näringsliv och så vidare. Och ja, så här då att nästan 3 år efter att Jeffrey Epsteins
mystiska frånfälle då på det här fängelset då, men han satt i fängelse för att ha gripits på grund av anklagelser om barnsexhandel, så borde den så kommer nu den federala brottsrättegången mot Ghislaine Maxwell, hans förtrogna då, skenbara partner som skulle hjälpa honom att hitta så att säga misshandla unga flickor, komma till slut. Den här rättegången ska göra det den här veckan då, med varje sida inställt på att presentera sina avslutande argument på måndag alltså, och julafton är på fredag nu alltså. Nu kommer det bli trevlig helg, sug och svälj alltså för den djupa staten, det är helt säkert då. På grund av Manhattan Courts planerade juluppehåll som börjar på torsdagen då, förväntas juryöverläggningarna var snabba. Med stor sannolikhet kommer en dom fattas redan på onsdagen, alltså i övermorgon, för att lösa fallet och undvika förseningen. En juridisk källa i de här sammanhangen gör med anknytning till det här fallet hävdar då, om Maxwell befinns skyldig till de här anklagelserna, så ja, då kommer hon så att säga börja nämna namn då, eller berätta massa spännande saker, och ja, för att försöka då försäkra sig om ett lägre straff. Och ja, hon kan ju få max 70 år då för det här. Men nu är det ju så här att varken Maxwell, hennes ombud, eller då åklagarsidan är så hjärndöda så de inte så att säga har gjort upp det här redan när det här spelas ut. Och sen kan det möjligtvis spelas ut på andra sätt än att det blir då det här schackrandet. Men det, har hon något att komma med då? Och det verkar väl som att alla i alla fall är eniga om att det har hon. Och fan vore väl annat. Eller annars, det är bara så. Och det är frågan om hur mycket hon har. Det kan man väl säga så här, det verkar ju finnas kopplingar till kungahus i alla fall. Och ja, det ena för kungahuset sitter ihop med det andra och så vidare. Och Sachsen-Coburg-Gotha är vad det är. Och prinsessan Sibylla var vad det var. Och arvprinsen Gustav Adolf var vad han var. Och gifte sig och gjorde de där de gjorde. Och så vidare och så vidare och så vidare. Men fan var det som är bestämd i de här sammanhangen egentligen när det blev så där hela tiden? Någon måste ju ha liksom tyckt att det här var okej. Och kungen hade ju ingen juridisk makt efter 1809, så det kan vi liksom vara rätt så säkra på. Och de här justitieombudsmännen, såna här grejer, det är också någonting med 1809 tror jag. Ja, justitiekansler och sådana här prylar, det är också därifrån någonstans. Var det samtidigt som måste i något annat land? Det var väl det, va? Ja, precis. Det var väl det alltså. Och att det här inte ska vara riggat bortom. Det är riggat bortom. Så är det. Det blir inget rinna ut i sanden. Hej ho. Det finns inte det i det här överhuvudtaget. Det finns planering och det finns inte planering. Helt enkelt. Ja, det är bra att komma ihåg. Och ja, igår höll då Donald Trump något litet rally igen som han plägar göra nu för tiden. Och för att då koppla tillbaka till det vi sa i början här då, det här med Gud och så vidare. Så ja, Donald Trump, han sa en konstig sak då så här. Han sa, ja, fokus har gått från människan till Gud. Gud är vad som i slutändan befriar oss. Vi andra är verktyg. Det här var något större än han själv som person, sa han då. Det var det här med Gud. Men Gud är allt alltså. Och allt är ett. Annars är det inte allt. Så är det också. Och det blir ju inte så mycket över till de här andeväsen och dimensioner och de där grejerna. Över uppstigning och frekvenser och sånt där. Det finns undermedvetna saker. De är registrerade obearbetade. Så är det. Men att man börjar tänka efter på vad det var egentligen man såg för någonting. Upplevde, kände, tänkte. I förhållande till omgivande faktorer. Påverkande faktorer. Ingående faktorer. Ja, en annan sak. En helt annan sak. Det är viktigt nu. För det är nu vi ska ta det här steget. Det är nu vi ska gå från att vara filosofiskt, materialistiskt orienterad. För det håller inte längre.
den här typen av system som de skapar, till för att skapa där, att det är klart att om man har det mindsetet, då blir det ju så att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Då är det ju jättebra. Då kan man ju konstatera då att ja, men det här systemet verkar inte vara så bra för alla ändå nu. Det borde vara liksom ett ganska tydligt exponerat exempel, kan man tycka. Ja, men ändå är det ju liksom inte riktigt alla som vill släppa den här ändå. De tror på något vis att det finns ändå en möjlighet att det här kan bli bra. Nej, det finns ingen möjlighet att det kan bli bra. Det här kan bara bli dåligt. Och det är helt säkert. Helt säkert. Ja, och nu måste vi ta ett steg från det sättet att tänka. Till då att bli mer, ja, intellektuellt, emotionellt orienterat. Vi måste intellektuellt försöka bearbeta våra känslogrundande värderingar i det här. Alltså vår moral, det är den känslomässiga kompass vi orienterar oss utifrån alltså. Vi måste utvecklas moralfilosofiskt. Det är vad det handlar om. Mm. Vi måste kunna resonera med oss själva, kring oss själva. Vårt beteende, våra tankar, våra känslor och så vidare. Varför upplever vi saker som vi gör? Bygger det på att vi så att säga håller oss med kanske en lite snävare, eller ett lite snävare perspektiv på tillvaron moralfilosofiskt än vad vi kanske ger sken av? Kan det vara så? Varför sa Torsten Notin så här: det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetsaltar. Hur kunde han säga så? Hur kunde han veta det? Om man inte visste om att det var riggat så. Varför skulle det finnas ett falskt altare överhuvudtaget? Men det altaret måste ju finnas i befolkningens sinnen. Det är där altaret står. Det är liksom ingen stenstod som står i någon park eller så. Det är det inte. Det är en metafor. Det här. Och det finns i den befolkningsmässiga själen. Det är så det är. Det är så det ser ut. Och det är det som vi kommer få se konsekvenserna av. Och det är det som innebär att nu tvingas självbildsrevisionen fram. Antingen man vill eller inte. Det är bara så. Och vi kommer få ta det här flera varv till. Det är helt säkert det också. Jaha. Och en tugga i taget är ju liksom devisen här nu då, så här det är jultider också, även om man försöker glufsa i sig lite kanske mellan varven. Och jaha, det är ju dags att tala om massa saker då naturligtvis också. Och en tugga i taget kan man ju prata om, och ja, alla vet att Amazon är ett företag, och alla Amazon och Jeff Bezos, ja, det är någonting, och det här med, ja, varumärken, och det är också någonting, och Amazon Web Services är någonting, och det sitter visst ihop med någonting det där också då, kanske, som också kan kopplas till Sverige, och det här som också kan kopplas till Sverige då, ja, det kan man ju kanske säga är någonting som är spritt över hela världen till exempel, och hela världen kommer ju upptäcka det här naturligtvis. Epoch Times gör i alla fall den här bedömningen nu, att det är en tugga i taget, och det blir för mycket då att tugga i sig det här för den breda massan om man ska ta upp de här fåtalet svenskar som det här handlar om, och som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Och därför skriver man ju då att Amazon då, den amerikanska e-handelsjätten, och samarbetas med Kinas propagandaapparat för att skapa en försäljningsportal på sin amerikanska webbplats. Det avslöjar nyhetsbyrån Reuters, som är ungefär som SVT i det sammanhanget, avslöjar ingenting, men är ändå av nöden tvungen nu att göra på det viset. Det är liksom inte svårare så här. Ideologiskt management och propaganda är kärnan i verktygslådan för den kommunistiska potentialen för att förverkliga och behålla sin framgång. Vi gör ingen bedömning av om det är rätt eller fel, tycker Amazon i den delen då. Och nu är det väl så att det här samarbetet som Amazon har med Ericsson, det är ju vad det är. Det är ju inte exakt någonting som inte går att vidimera hur snabbt som helst. Det kan alla göra.
Och det är samma Ericsson som kontrolleras av de här fåtalet svenskar då. Ja, och det är samma jävla Ericsson som är kontrollerat av det amerikanska justitiedepartementet sen 2019 i november. Det är så. Ingenting annat. Och det blir, lämnar inte så mycket kvar till fantasin liksom att hitta på om det här skulle kunna bero på ja, Gud eller på i någon form av andlig mening då och i det, att Gud inte bara är allt då och allt är ett då. Ja. Utan det finns ytterligare någon mystisk oförklarlig historia i det här. Alltså det finns grejer som inte går lätt att förklara ändå utan att behöva konstruera ytterligare. Utan det verkar mest vara då för man inte vill att folk ska ägna sig åt att förklara det de faktiskt kommer klara av att förklara. Det är ju en konstig inställning. Men ack så vanligt förekommande i det här landet, inte minst. Då, jaha, dokument och intervjuer med ett dussintal personer som varit inblandade i företagsverksamhet i Kina visar hur företaget har överlevt genom att känna på det styrande kommunistpartiets ekonomiska och politiska agenda. Det här med att den djupa staten finns i Kina verkar ju inte exakt vara någonting som man alltid talar om då. Men som sagt, vi antar att svenska Epoch Times gör den bedömningen att det här gäller att ta det här i lagom delar istället. Vi väljer att hålla det vänligt för de har ju trots allt bjudit till lite och inte minst för vårt vidkommande i det här då. Det ska man ju faktiskt ge dem. Så det är bra alltså. Och ja, man pratar ju naturligtvis om de här verksamheten och man tar upp de poängerna som faktiskt finns i medierna. Men de har ju någon annan, för det här är ju kommunistiska partiets problem alltså. Och precis som att inte det kommunistiska partiet var infiltrerat av den djupa staten. Det är ungefär som att säga att det är ingen inom socialdemokratin som har ja, varit korrumperad någon enda gång. Jaha. Ja, men kanske inte. Vad vet jag. Ja. Och de senaste åren har det blivit allt svårare för västerländska företag att verka i Kina. I början av november meddelade IT-företaget Yahoo att man lämnar landet på grund av allt mer utmanande affärsklimat. Och frågor kring det juridiska i mitten av oktober uppgav medieplattformen LinkedIn att man också lämnar Kina. Landet har en av världens strängaste internetkontroller och man kan väl säga så här, vem är det egentligen som kontrollerar det här då? Vem har funnits där längst i Kina? Vilket företag har funnits där längst inom telekominfrastrukturen? Ja. Och sen bara vips och var något annat. Eller hur gick det där till egentligen? Mm. Kan någon ha tänkt till här? Kan någon ha planerat här? Måste det här ske i en viss takt och ordning för att kunna slutföras? Och i det här skedet kanske det är så att det kan vara så att man måste hantera då den djupa staten i Washington för att klara av att hantera den djupa staten i Kina. Och att därför så måste man, antingen man vill eller inte, koordinera det här mellan Kina, USA, Ryssland och Turkiet till exempel. Kan det vara så? Nu ska jag inte slänga ur mig spydighet på att jag med då att jag tycker att det är för jävla trist då att det här fortfarande inte sprider sig eller gör vidare ringar liksom, det kan man ju säga. Men ja, det är inte så jävla imponerande kort sagt. Det kan jag ju i alla fall säga då. Och ja, Magdalena Andersson kommer med tidiga folkbildningsklappar då i de här sammanhangen. Och ja, jag vet inte, vad ska vi säga? Ja, hon gör ju det hon gör och hon gör det av en anledning och ja, det är ju som det är med hennes familj och deras samröre då med ja, de som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter och så vidare. Ja, vi ser att läget försämras, säger Magdalena då. Vi har fortfarande inte jättehög smittspridning i Sverige, men vi ser ju en väldigt oroande utveckling i många andra EU-länder. Hon betecknar utvecklingen i andra länder som dramatisk. Det gör man alltså inte i Sydafrika. Och
Ja, till exempel. Vi vill undvika en sån situation av flera skäl. Omikron är en virusvariant som finns. Och den finns i Sverige också. Den är ju smittsam och den kommer att spridas. Och det är inte osant något av det. Va? Men det är, så att säga, förefaller inte vara så där riktigt farligt ändå. Va? Och dödligheten förefaller vara mycket låg alltså. Enligt massor med uppgifter alltså. Och man vill ju inte gärna svara på det här. Och vi har sagt det hela tiden. Alltså att lägga några virologiska aspekter på det här. Det slutar ändå med. Man måste ju ta någon på orden för vad de säger då i det här. Om man inte ska göra det själv då. Allt igenom. Men sett i vilken nytta det gör. Och sett ur perspektivet vad allt det här egentligen handlar om. Det vill säga det skuldmättade valutafinansiella systemet som styr ekonomin. Och de orden kan ju de flesta lära sig nu för tiden i alla fall och förstå vad de betyder. Och det i sin tur innebär ju en massa saker som följd. Det är ju så. Jaha, hon uppger att nya restriktioner handlar om att vinna tid alltså. Och ja, den kommer att sprida sig den här som sagt. Det vore ju väldigt bra om fler hade fått en tredje dos eftersom en tredje dos tycks skydda bättre mot omikron än två doser, säger Magdalena Andersson och friskriver sig med det där tyxet. Ja, nu har vi en ökad smittspridning av den nya virusvarianten och vi behöver få upp vaccinationstäckningen av tredje dosen. Andersson, och precis, det, som sagt, tredje dosen hade ju även den här Pocahontas då. Och det kan man ju tycka vad man vill om henne då det här. Men det blir ju lite löjligt nu alltså. Faktiskt. Hon tyckte ju trots allt att Elizabeth Warren där, att det var ju liksom tur att hon blev ju inte så sjuk i alla fall. Det kunde ju hon veta då för. Hon hade mycket milda symptom alltså. De här testerna som inte fungerade spelar ingen roll alltså. Ja, vi vill ju inte hamna i ett läge då där det blir överbelastat på intensivvården IVA igen. Så därför förbereder vi oss ytterligare åtgärder då, säger statsministern. Ja, TT frågar då, blir det lika tuffa åtgärder som förra julen? Exakt vad vi föreslår kommer vi återkomma till, svarar Magdalena. Vi är i ett helt annat läge än för ett år sedan. Smittspridningen är mycket lägre. Belastningen på IVA mycket, mycket lägre. Ja, och det kommer ytterligare, om det kommer ytterligare restriktioner så ska man vara förberedd på, men exakt lika tufft kommer det inte att vara, säger Andersson. Så ett besked kan komma imorgon eller på onsdag. I förra veckan uppgav socialminister Lena Hallengrens då och Folkhälsomyndighetens chef Karin Tegmark Wisell att åtgärderna inte skulle få någon större påverkan på julfirandet. Enligt regeringen, men rubriksättningen är ju någon annan, men det hör ni ju själva. Alltså, enligt regeringens åtgärdsplan kan åtgärderna trappas upp och ett steg vid en situation med en väsentligt ökad smittspridning och en ökad vårdbelastning. De åtgärder som nämns i det steget tyder på att åtgärder som siktar på att dämpa smittspridningen framför allt kommer efter julhelgerna. Det kan man ju tänka sig. Det är en hel del som kommer där också, ska man väl säga, som till exempel det här skuldtaket då. Ja, det kommer ju bli massa konsekvenser av det där, och det blir ju svårt med all den här administrationen som USA håller sig med alltså, om det där spricker. Jaha, i planen nämns även rekommendationer om att vuxna bör avstå från matcher och tävlingar om de inte har idrotten som yrke. Planen nämner även rekommendationer om att större läger, idrottstävlingar och kupper inte bör arrangeras samt om att större samlingar i skolorna bör undvikas. Det skulle också kunna bli aktuellt med smittskyddsåtgärder för allmänna sammankomster och offentliga tillställningar, företrädesvis föreläsningar som beskriver verkligheten. Och det står inte det, jag skojar bara. Men ungefär det då. Det är liksom det är samma tema som alltid då. Med färre än 100 personer då. Nu är det gränsen går över 100 där. Och det, ja, som sagt. Och även för bland annat restauranger, affärer, fritids- och kulturverksamheter, långväga kollektivtrafik för privata tillställningar, hyra lokaler. Och det här är ju liksom, ja, det får ju tiden för
Vilhelm Mobergs motstånd mot den här typen av verksamheter är och framstår som tämligen beskedliga. Men nu är det så illa ställt att det går att göra så här i det här landet med den här befolkningen. Och det måste vi råda bot på. Och det går inte att vaccinera bort med sprutor. Det är så. Utan det handlar om att folk måste tänka efter. Och det de ska tänka efter i fråga om, det är främst sig själva. Och de egna känslogrunderna och värderingar. Och jag ska säga det först och sist. Jag har ju fått senaste dygnet, ja men vad vill jag göra och vad vill det hit och dit. Nej men det här handlar ju inte om det. Det här handlar om vad vi måste göra tillsammans. Det handlar om, det handlar inte om något annat. Jag är liksom inte allt. Och ingen annan är allt heller. Allt är allt. Så är det bara. Och Gud är allt, sa någon. Jaha, ja, då är det så då. Vi kan kalla allt för Gud om vi vill. Det går bra. Ingenting funktionsmässigt förändras för den sakens skull. Det är helt säkert i alla fall. Alldeles säkert är det så. Det är helt jävla hugget i sten och på tal om de här tavlorna som man brukar göra som människa. Och ibland gör man det i religionen också tydligen. Och regeringen arbetar med förslag om sådana verksamheter skulle kunna slippa smittskyddsåtgärderna och istället, om man istället kräver vaccinationsbevis. Och det här är naturligtvis väldigt speciellt. Och här i Sverige har man börjat då flagga för att det här kan man ju ha ett chip. Och det blev ju inte så, vi var ju vana med det här chippet redan innan covid där, så det blev inte sånt jävla påställda. Men utomlands då tog det hus i helvete angående det här. Och domersveden blev ju liksom, det blev en lite för snäll beskrivning helt plötsligt alltså. Det kan ju bara inte vara möjligt att de är så där jävla imbecilla liksom. Stoppar de i chip i kroppen med vaccinationsbeviset? Ja, det är ju som det är då naturligtvis. Och justitieombudsmannen, han tycker i sitt yttrande att regeringen inte har redogjort tillräckligt för varför bara vaccinationsbevis ska godkännas om inte bevis om tillfrisknande till exempel. JO påpekar att lagförslaget kan medföra ett betydande ingrepp i ovaccinerades möjligheter att delta i samhället. Och ja, det är ju som det är här nu. Och vad beror det på att det blir så här? Jo, det är meningen att det ska bli så här. Det här handlar om optiken. Det handlar om att göra människor medvetna. Få folk att förstå att det liv som vi har levt tidigare under våra liv har varit breddfyllt av samma skit. Samma verklighetsbeskrivning som syftar till att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Eller som Notin sa, den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Det här är inte så svårt att knyta ihop längre om man säger som så. Jaha. Det är många saker kanske för många att ta hänsyn till, men det är ja. När det gäller en så långtgående smittskyddsåtgärd som vaccinationsbevis anser jag det naturligt att det är regeringen som ska göra denna intresseavvägning, skriver JO i det här. Och ja, det är ju lite konstigt alltså, för han är kritisk då till Folkhälsomyndigheten som får bestämma om och när i vilka situationer vaccinationsbevis ska få användas, eftersom det berör grundläggande fri- och rättigheter, kan man ju tycka sådär alltså. Men problemet är ju med regeringen i de här sammanhangen att det går att hålla någon ansvar då om då alltså, regeringen diskriminerar aldrig så in i helvete mycket det bara går, de gör sitt bästa för att, vi säger så, för att uppsåtligt diskriminera. De gör sitt bästa. Ja, och vad är liksom påföljden för det liksom? KU, ja. Ja. Och det blir påföljden som en måd. Hon behövde ju inte gå dit, till exempel. Och i värsta fall blir det en prick. Ja, är det bra det här? Är det rimligt? Är det inte häpnadsväckande snarast? Jo, man kan tycka det faktiskt. Man kan tycka det. Jaha,
Och Folkhälsomyndigheten ska naturligtvis i veckan också komma med nya scenarier för hur smittspridningen kan komma att utvecklas där även den nya virusvarianten omikron då tas med i beräkningarna. Ja, vad finns det att säga annat än Sven Duvan hade skrattat och tyckt vilka jävla klåpare. Det har inte blivit bättre precis alltså. Det har inte blivit så mycket bättre, nej, faktiskt. Var redo för nya restriktioner, säger alltså Magdalena. Och det är ju som det är alltså. Jaha, det är lite märkligt kanske. Och Riksbanken har beslutat att ansluta till Federal Reserve stående repofacilitet i dollar här. Och ja, det kan användas som ytterligare ett verktyg för att omvandla amerikanska statsobligationer, alltså skuldsedlar, till dollarsedlar då, eller då i alla fall digitala noteringar på ett konto. Och ja, och öka Riksbankens beredskap att använda valutareserven, det framgår av ett pressmeddelande. Man kan alltså då låna obegränsat av Fed då, i den meningen. De kan ju hålla på och så ger man lite luft under vingarna till Sverige, för som av en händelse så sitter då Fed och den svenska Riksbanken ihop i det här BlackRock, inte bara i naturligtvis, men så här just nu i alla fall som vi kan se och som är meningen att vi ska se, det är det som utgör optiken i den här folkbildningsdelen då, att man ska se att det är faktiskt då samma, det har någonting, det verkar vara något svenskt kopplat liksom hela tiden i det här. Det, varför har inte andra så för då? Andra riksbanker, det finns ju några stycken ändå. Hur kommer det här så? De ägs inte av Rothschild alltså. Nej, det är inte så att han får någon jävla aktieutdelning hit eller dit eller i den delen. Nej. Och kontroll och ägande är ju inte samma sak. Det börjar faktiskt många förstå nu att det är någonting annat. Alltså det här med kontroll, det är ju inte ägande nödvändigtvis alltså. Nej. Det är liksom, det är ju lite grann som det här med skalbolag och målvakter och såna här grejer. Och där, det är lite så, va? Bulvanverksamhet helt enkelt. Men det är så svenskt att hålla på och chatta om det där jävla ägandet. Och det är nog bra om folk börjar fundera kring det och vad det egentligen är för någonting och vilka effekter det för med sig. Det är nog lite bra. Jaha, och ja... Vad ska vi säga? Riksbanken ansluter till Feds stående repofacilitet i dollar, tycker då Dagens Industri i den saken. Och ja, det är många som tycker att sånt där är krångligt, men det är lika förbannat och de tycker pengar är viktigt och så vidare. Och värdet i de här pengarna, det beror naturligtvis på förtroendet i de här sammanhangen. Det är samma sak med värdet på guld, det bygger på ett förtroende. Äldre människor kanske har mera förtroende för guld än vad de har för papperspengarna då, till exempel de här digitala noteringarna på konton. Och yngre människor kanske har ett större förtroende för då, till exempel bitcoin och så. Men i grund och botten så är det ju som inget riktigt realekonomiskt värde i dem på det viset som man kanske skulle kunna förvänta sig. Det enda värde som ett samhälle har då, man ska ha en valuta för handel då, eller som möjliggör arbetsdelning då, så alla inte behöver göra samma sak, för det är ju det som är syftet med det här då egentligen i grund och botten. Men det glömmer man också bort att tala om naturligtvis, och så gömmer man det bakom de här larviga begreppen inflation och så vidare, som betyder egentligen inflöde, men numera betyder det prishöjning, vilket då är egentligen en möjlig konsekvens av det här omtalade då inflödet. Men det är naturligtvis inte samma sak, det är två olika saker. En möjlig konsekvens är en sak, en faktisk sak i omständighet är vad det är. Det är något annat liksom. Men det här är också så här svårt, för det är språkbruket, och språkbruket bygger på språkvården, och språkvården har varit i händerna på sådana som absolut inte vill befolkningens bästa och till varje pris söker gynna enskilda nyttomaximeringsintressen. Kom igen nu. Återigen, jag tjatar vidare. Jaha, folkbildningsjulklapparna står som spön i backen naturligtvis. Och ny elprischock under måndagen då, rusade då idag, alltså rusade 345%. Det kan man ju tycka, måste det gå till sådana satans överdrifter? Säger jag som aldrig trodde att dieseln skulle kosta 20 spänn alltså, innan folk hade vaknat. Jag ska inte säga att det var lika korkat som det här med Ivar Kreuger. Det ska jag inte säga, för det var det inte. Alltså. Men ändå alltså. Snacka om snedbedömning. Jag
Vi har många gånger trott lite för mycket om hur lätt det här skulle gå med folkbildningen och hur mycket folk skulle förstå i olika sammanhang beroende på folkbildningsinsatserna. Det kan man ju säga. Det var, ibland är det mycket lättare än man tror också, men det är oftast lite tyngre. Så är det ju. Jaha, elkunderna kunde efter en höst med ständigt nya elprisstoppar hoppas på en bättre klapp. Ja, istället inleddes julveckan med en ny elprischock i södra Sverige. Efter en något lugnare period har elpriset åter vänt spikrakt uppåt på den nordiska elbörsen Nordpool. Och vad ska man säga, i både SE3 och SE4, de båda prisområden som motsvarar södra halvan av landet. Då. Där landar det dagliga sådär elspotpriset på elbörsen Nordpool på måndagen på 3,08 kronor per kilowattimme. Och det kan man ju säga, så det är ju hyfsat rejält då i de här sammanhangen. Och vad ska vi säga, det här med Nordpool och det här med elhandeln och så. Är det någonting som är ägnat att gynna samhället i stort verkligen? Eller är den där typen av valutafinansiell verksamhet för handel med energi, är det någonting annat än samhällsnytta som eftersträvas med det där? Blir det inte en motsägelse i det där då på något vis? Och hur kommer det sig att politikerna inte adresserat det där? Är inte det konstigt? Alltså, sådär. Och de kan ju inte göra det rakt ut liksom, för då kommer ju ta hus i helvete och så kommer ju folk undra vad fan har ingen sagt något tidigare för, men då får man smyga in det istället i det här. Och det är ju kanske inte alltid så lätt, men då måste man ju sätta upp liksom en diskussion, en debatt kring varför det där ges utrymme då, för då måste den ena spela good cup och den andra måste spela bad cup. För, eller ur befolkningens perspektiv alltså. Ja, och vad beror då de här elpriserna på i södra Sverige då? Då säger man så här då, höga spotpriser i omgivande länder och därmed fortsatt hög export trots de höga priserna. Okej, okay. Så de företagen föredrar att leverera ut elen till andra länder där priset är högre och därför går priset upp här. Annars får inte samhället eller vem är som köper, är det individerna då kanske då som är samhället som får betala mer. Men frågan är, ska det vara så verkligen? Är det någon en smart idé? Men de kan ju säga så här, nu stänger vi av det här, för ni får betala mer helt enkelt, annars ni får ingen el alls ens. Är det bra? Är det en lyckad grej? Det kan man ju faktiskt. Jaha, och det Ringhals 4 går på reducerad effekt nu under förmiddagen och så här och och det är betydligt lägre i norra Sverige då, kostar 59 öre kilowattimmen i båda de nordliga prisområdena SE1 och SE2 då sådär. Och begränsningar i överföringskapaciteten som vanligt, och det är ju jätte, det är ju som det är liksom, och det är, vad ska vi säga? Behöver man flaskhalsar om att hålla på med den här typen av prismanipulationer? Ja, det måste man ha, ja. Det är bra att ha, faktiskt. Och kan man tänka, har det alltså funnits ett syfte att bygga det här på det här viset? För att gynna de här intressena. Men bara det att man gör en sång, är inte det så jävla illa som man bara... Och politikerna gör någonting åt det? Eller gör de inte det? Nähä. Ja, då beror ju det på någonting då i så fall. Och vinden är ju naturligtvis ett ständigt problem här. Och
när politiker pratar så är det ju varmluft oftast det handlar om. Men nu blir vintervädret kanske viktigare än någonsin i alla fall. Och att elpriserna senare i vinter kommer ner till en betydligt lägre nivå än vi haft de senaste vintrarna framstår som osannolikt. Och det är ju bra faktiskt, för folk måste fan fatta det här nu. Och ja, det kan bli riktigt dyrt i april och mars också, säger man då så här. Och, ja, vi kan notera Sverige och Norge fortsatt exporterar. Det är alltså Sverige och Norge som länder som exporterar det här, säger man då. Jaha. Men är det någon som betalar elräkningen till Sverige ofta? Eller? Nej, det är väl kanske inte det, nej. Det finns några mystiska mellanhänder där på något vis. Det är ju lite, ja, det är häftigt att bli blåst, skrev någon med avseende på det här. Och det kan man ju faktiskt, ja, sympatisera med. Och den ironin i det här. Och ja, vad ska vi säga, den här nedstängningssolidariteten som Fauci har uppvisat nu i belagd skriftform då i e-mails. Jag menar, nu är det ju inte så mycket bevänt med det där om man håller på det viset. Det här är ju gått ut, det är ju uttryckt klart och tydligt nu att det här har handlat om opinionsbildning. Det här har handlat om ett annat syfte bakom det här. Det är ju inte det här i sig själv. Visserligen har naturligtvis de berörda läkemedelsföretagen och så vidare gjort en hacka då i vanlig ordning, och det exponeras ju all önskvärd tydlighet och mening i den delen. Det är ju ingen snack om. Men nu visar det sig att han har lite friserat han också. Som vore han den värsta Adam Schiff helt enkelt. Och det är väl sådär, va. Och ja, en trevlig typ det där helt enkelt. Och hans kopplingar till Moderna, Bill Gates, Tedros, Umeå universitet, Knut och Alice Wallenbergs stiftelse, Wuhan-labbet, Gensaxen och så vidare. Det är ju bara vad det är. Så. Jaha, det är dags för MIGA-dags. Ja, och det är Make Iran Great Again alltså. Och det är ju, här är lite festligt alltså, för man, ja, de här kärnkrafts diskussionerna som har varit alltså. Vad har allt det här sin grund? Men det, hur var det med Iran där? Och det var någon sanktion, och Donald Trump sa någonting om 2016 där innan valet. Om Hillary och Ericsson, va? Ja. För Ericsson sitter ju i alla fall i samma koncern som en del andra företag, ja, va? Och de här företagen handlar om kärnkraft. Jag tror de heter ABB, va? Och för all del Westinghouse också i det här. Ser du, va? Siemens har det med det här att göra också. Mm. Har Investor några styrplatser i Siemens? Så. Ja, det kanske de har. Det kanske de har. Ja, det var ett gemensamt beslut att nu efter de här förhandlingarna avbröts då, och de kristna högtiderna, julen kommer att sluta. Och ja, det kommer till kännagivanden då från Irans sida, säger en Saeed Kadibzade. Och ministeriets talesman har kritiserat Storbritannien för att koppla förhandlingarna till framsteg till betalningarna av dess nästan 530 miljoner dollar stora skuld till den islamiska republiken. På 70-talet slöt sidorna en överenskommelse om leverans av 1500 stridsvagnar till Iran. London levererade 185, alltså en tiondel ungefär, lite drygt då. Stridsfordon vägrade därefter att leverera fler efter att den västerländska shahen Mohammad Reza Pahlavi störtades under den islamiska revolutionen 79. Nu får man ju faktiskt vara lite ärlig och säga så att hela historien från 53, där med Mossadegh och det här, och hela shahperioden, det var ju liksom en västerländsk konstruktion. Alltså det började då 53 där med den här operation Ajax, och den som skötte det här från underrättelsetjänsten, det var en som hette Kermit Churchill, eller Kermit Roosevelt, va? Och Kermit är det man brukar komma ihåg. Undrar varför. Ja, i alla fall så, men i alla fall, de tunga gubbarna bakom det där, det var naturligtvis bröderna Dahl då. Det här var ju den verkställande han i de här sammanhangen, här CIA-operationen. Och sen när det inte vart, ja, och Sharen, han sa ju då att han strävade ju faktiskt inte efter någon makt, inte mer än vad den svenska kungen hade då.
kan man tänka på i det här då. Och han kände i alla fall till det här med svenska kungen och hans roll i de här sammanhangen. Det var alldeles uppenbart då. Och på tal om det här med 1809. Alltså. Och det här är ju lite bra att tänka på nu. Det är ju samma gäng som har hållit på hela tiden. Vi kommer tillbaka till de här föreläsningarna som är jättebra att ni ber era vänner kolla på. Och det är ju en massa saker för den som inte kan någonting nu. Men det är ju det som är problemet, att folk inte kan någonting. Hur ska man lära dem någonting? Det går ju inte med en mening. Det är helt omöjligt. Ja, hur som helst. Man har ju beslutat då från internationella domstolars sida då att London ska betala till Iran 400 miljoner pund. Men de brittiska myndigheterna har insisterat på att de inte kan återbetala skulden eftersom den bryter mot ekonomiska sanktioner mot den islamiska republiken då. Och den brittiska regeringen talar bara om att betala tillbaka skulden och ja, så att säga, kopplar det här till framgångarna i de här kärnkraftsdiskussionerna, säger man då från Irans sida. Och det här kommer då, ja, alldeles efter man har avslutat en massa sådana här diskussioner och sjunde samtalsrundan. Och det här kommer att bli bra, och det är så att det här kommer bli jättebra för Iran i förhållande till vad det varit. Och sen när då den här shah-historien tog slut, så kom ju då ayatollerna då. Och när man lyfte på skägget på ayatollerna, så stod det made in London, säger man då i folkmun då, i de här sammanhangen. Och det var ju mycket riktigt så det var alltså. Och det har inte varit på något. Det var inte så att man satte dit någon, eller det kom dit någon religiös lirare och gjorde någon konstig revolution sådär från vänster. Och sen missade hela västvärldens underrättelsetjänstkollektiv där. Men så var det ju inte. Och den iranska befolkningen, de trodde minsann att det var de religiösa mullorna som stod för fiolerna och allting i det här. Men så var det inte. Det var inte så bara. Det fanns underrättelsetjänster inblandade i de här frågorna. Det har inte hänt under 1900-talet några revolter hit och dit som där, som inte har haft inslag av underrättelsetjänstverksamhet i sig. Konstigt nog, även om inte alla vill tro det alltså. Donald Trump, han tyckte det där avtalet var värdelöst helt enkelt, och han beskrev det här som en sämsta affär någonsin, och det kan man ju faktiskt säga, och det där måste rivas upp och göras om igen. Men det är ingen idé förrän dess att den djupa staten i USA är hanterad, och den är ju under hantering nu, som vi kan se utspelas framför våra ögon. Så den här gången är förutsättningarna helt annorlunda. Och det kommer bli migga av det här alltså. Make Iran great again. Det är bara så. Och tänka sig, det har man varit med och planerat från Teherans sida. Ifrån de som motverkar den djupa staten. De har liksom inte missat det här. Och under shah-tiden, det var inte så att man gjorde den här operation Ajax och man tillsatte shahen och sen tyckte då bröderna Dall och gänget, och inte minst då Investor, att nej, men nu är det lugnt, nu gör vi ingenting. Nu infiltrerar inte vi det här och ser till att cementera fast det här för tid och evighet. Det sluntade de i då. Man la inte rabarber på telekominfrastruktur och man gjorde ingenting sådana, alltså ingenting, man bara struntade allt sånt där. Visserligen ville man ha naturresurserna, men det hade ju schysste sjön liksom. Han hade ju lovat att... Eller vad då? Jaha. Det gäller att tänka till. Det gäller att ha tillräcklig saklig grund. När det handlar om de här perspektiven. Hela tiden. Och ja, de egna känslogrunderna och värderingarna. De är liksom inte mer värda än vad de bär till saklig grund. Det är ju inget mer. Det är inget svårare. Det är inte rymdödlor och inte frekvenser. Jaha, och det här är ju någonting som efterträdaren Joe Biden då, han uttryckte en önskan om att återuppliva det här kärnkraftsavtalet. Och det är ju naturligtvis bra om man gör det då, i det här. Och ja, gör det livet lättare för Teheran. Och... som sagt, han har inte så mycket att säga till om just nu. Man får göra alla saker som... städningen är klar så långt.
i Iran i det här laget. Så är det också. Det ska man komma ihåg nu. Det blir en god jul i det sammanhanget. Och när det gäller Ukraina till exempel, eller överhuvudtaget kan vi väl säga så här. När det gäller Ukraina kan vi säga att Hultqvist, han skriver ju avtal med Ukraina då. Det innebär att då ska man skoja till det med Sverige här. De här har de inte renskita soldaterna, de värnpliktiga, så blir de ju kränkta. Va? Det är ju liksom bilden som ligger nu. Och det är ju kanske inte sådär jävla 100 kanske. Vad vet jag. Men ja, lite mer allvarligt uttryckt då när det handlar om NATO och Ukraina och så vidare. Så ja, Moskva då tycker att om NATO... Om USA, alltså om NATO avslår det här säkerhetsförslaget då, så kommer Ryssland att tvingas skapa mothot då. Och Ryssland la ju fram ett säkerhetsförslag förra veckan som uppmanar då den västra alliansen att kassera sin militära verksamhet i Ukraina och andra före detta Sovjetrepubliker, samtidigt som både NATO och Ryssland är skyldiga att inte placera ut medel och kortdistansmissiler i områden där de kan slå mot varandra då, inom skjutavstånd, inom räckvidden alltså. Och Norges utrikesminister Anniken Huitfeldt har kallat listorna med förslag som Ryssland skickade till NATO och USA, ja, som innebär stopp för alliansens expansion österut och avlägsnande av vapen från medlemsländerna som ingår i blocket efter 97 då, för orealistiska alltså. Ja, kraven är helt orealistiska dessutom, berättade Huitfeldt för en internationell sändningsstation för NRK då, med argumentet att det skulle som att vända 30 år tillbaka i tiden. Ja, kan man ju säga. Det är ju inte liksom, det här är inte kärnfysik direkt alltså. Och varför gör hon så här då kan man ju undra då. Och det här med de här länderna som går med i NATO. Varför gick inte Ryssland med i NATO? Varför ville man inte ha med dem för? Det var jättebra, det alla varit ett lag ju. Det hade ju inte blivit någon konflikt där om alla var på samma lag. Varför ville man inte ha det så? Det är alltså inte så lite god dag yxskaft över det här alltså. Alls, det är jättemycket. Enligt Huitfeldt är det helt upp till varje land att välja vilka internationella organisationer man ska vara medlem i, och det kan ju äga sin riktighet naturligtvis. Och man vet inte, det är viktigt för Norge, det är viktigt för före detta Sovjetrepubliken. De har valt NATO genom demokratiska beslut i sina nationalförsamlingar. Det må ju se ut så i alla fall, det kan man ju hålla med om. Det kan man ju hålla med om i alla fall. Men hur det är egentligen? Ja, det är ju vad det är då. Det är ju vad det är. Finns den djupa staten i de här länderna? Finns den inte? Och när det gäller Norge, finns den djupa staten i Norge eller inte? Finns den i Sverige eller inte? Finns den i Danmark eller inte? Finns den i de gamla sovjetrepublikerna? Eller inte? Vadå demokratiska församlingar? Hur är det där egentligen? Är det ens värt att reflektera över? Ja, det är det definitivt. Men ger det inte bara ett löjligt skimmer? Jo, det gör det. Det är bara löjligt. Det är larvigt. Dumt, helt enkelt. Jaha, och som sagt, om USA, då NATO, avslår det här säkerhetsförslaget från rysk sida kommer Ryssland att tvingas skapa mothot. Och det är ju en upptrappning i det här. Och det är klart, det kanske behövs. Och det är klart att det är en pigg situation i Bagdad. Underlivsporslinet sitter rassligt till. När det gäller Ukraina. Inte minst genom sin son. I så mått. Inte minst genom Uranium One-affären. Inte minst genom House of Sweden, eller vad säger man. Ja. Men det finns så det räcker och blir över i det här. Så är det. Jaha. Och ja. Biträdande utrikesminister Alexander Grushko som säger att Ryssland kommer att tvingas att vidta åtgärder för att skapa ett system med mothot om USA och NATO avvisar Moskvas säkerhetsförslag. Är Joe Biden beredd att göra det här då? Ja, men han kan ju inte hålla styrning på sina egna generaler ens.
Eller kanske han inte ens är överbefälhavare. Nej, det är han ju inte, men uppenbart att han inte är det. Den här militära charaden är ju vad den är. Och det är uppenbart nu. Så är det. Och det här militära, det är ju till syvende och sist, när det inte längre finns möjlighet för schackrande om strafflindring och så vidare och så vidare. För angiverit, nedgolningarna. Ja, då är det en annan typ av rättsliga processer som kommer råda. Den delen kommer inte undan. I den delen alltså. Men det är ju bra om det här med valet kan hanteras utan den delen av det här med valprocessen som ska in i militär juridik. Ja, det är en sak. Men om det kan slippa det så är det ju bra också. Det gäller ju att genomföra det här med så liten friktion som möjligt i förhållande till den målsättning som faktiskt måste uppnås i det här. Det finns inget självändamål att spika upp folk på väggar och hänga dem i trän och så vidare. Men som sagt, amerikansk militärlagstiftning är nu en gång vad den är i de här sammanhangen. Och de här gamla Texasborna har väl en idé om rättvisa som kanske, ja, det är ungefär hänförligt till Hannibal den stores. Eller någon annan sån här kringresande typs, ja, sinnelag då. Ja, jaha. Och det är mycket sånt här naturligtvis. Och Moskva tycker då sin sida då att man behöver ett snabbt svar från USA om de här säkerhetsgarantierna. Det är ju lite bra och det är för folkbildningens skull. Det ska gå undan nu. Det här ska inte dras i någon jävla långbänk alltså. Det kommer att tolkas som att man håller på och förhalar. Och det är inte aktuellt helt enkelt. Och ja, man säger då rysk sida då att från Sergej Ryabkovs sida att Washington ska ge ett omedelbart svar på förslagen om säkerhetsgarantier och betonat att situationen kring Ryssland-USA-relationerna är svår. Jag tror inte det kommer bli någon vägran från USA som sådan, men det kommer att göras ett försök att lägga till alla möjliga önskemål, villkor, alla möjliga ytterligare idéer bara för att kasta över bollen på vår sida, säger han då. Och han noterar att Washington kommer att försöka bromsa förhandlingsprocessen, men konstaterar att Moskva behöver ett svar så snart som möjligt eftersom situationen kommer att försämras nu här. Det vet man ju alltså att den kommer att göra, och den kommer ju att göra det, och det här kommer ju att trappas upp naturligtvis. Och det är ju klart att den bilden som den amerikanska befolkningen kommer få av sin, ja, vad vi ska säga, resident då, han residerar ju bara där till namnet, ja. Är det då någonting som tänker de gå i krig för de här jävla dårpippigrejerna eller? Nej, det tänker de inte göra då. Då har de kommit så långt. Det är helt säkert. Och det här blir jul att minnas, så är det bara. Helt jävla säkert. Jaha, det är ju... Ja, man, från rysk sida har man ju publicerat två utkast till avtal om säkerhetsgarantier från Ryska federationen då, och den kommer ju fördrag mellan USA och Ryssland om säkerhetsgarantier heter då, och då man föreslår juridiskt bindande åtagen från Moskva och Washington att inte placera ut vapen och styrkor i områden, och de kommer utgöra ett hot mot varandras nationella säkerhet då, och ja, plus en massa andra grejer, eller en del andra grejer i alla fall sådär, och det här blir ju naturligtvis otroligt spännande, och det här är ju ägnat som kuliss för den här optiken. För att människor ska förstå, för att människor ska se, för att människor ska reagera i en viss given riktning som bättre beskriver verkligheten. Det är så det måste gå till. Det finns inget att välja på helt enkelt. Och då är det alltid bra med lite sådana här pigga prylar, de här 5% som egentligen är i princip helt obetydliga, va? Det handlar om informationshanteringen. Det handlar om det moderna krigets tre beståndsdelar. Med sina respektive underdelar. Grunder i det här. Och det här kan ni nu. Helt säkert.
Jaha, EUs utrikeschef Josep Borrell, han har en idé om att ja, det här med exkluderar man då Bryssel från de här förhandlingarna och så vidare, då är det inte bra alltså. Och det kan man väl säga så här, det är i sin tur säger så här, men vänta nu här, säger den amerikanska befolkningen då kanske. Vad tycker de egentligen? Vad fan, EU, vad fan har de med saken att göra? Det verkar inte så bra att ha, ska de amerikanska skattebetalarna betala för all skit som finns på hela jorden eller? Och de där jävla dårarna har ju inte gjort någonting. Två världskrig har de inte ens lyckats klara ut. De har ju amerikanska människor offrat livet i det där. Jag menar, man kan ju inte säga att den amerikanska befolkningen drog den stora ekonomiska nyttan av verksamheterna som utvecklades eller utspelades i olika länder. I Latinamerika eller på den europeiska kontinenten och så vidare. Men vad var det för några som gjorde det då? Det var ju någon jävla land som heter Schweiz eller något sånt där. Eller kanske Norsk, eller ja, så kanske, eller sådär. Mm. De kommer haja, helt säkert. Jaha. Och ja, Ukraina är ju vad det är i de här sammanhangen naturligtvis. Så det är ju den viktiga grejen då i de här sammanhangen då. Och från EUs sida hävdar man då att alla ryska åtgärder mot Ukraina och suveränitet skulle få allvarliga konsekvenser, och man hoppas då från EUs sida om att USA inte kommer tillåta att Bryssel uteslut från samtal om säkerhet. Ja, man kan ju säga så här att ja, utan USA då kan ju faktiskt Ryssland i godan ro skita i precis allting av det här. Och Ryssland behöver inte ens bry sig om EU i de här sammanhangen. Det är ju så också. Det är ju liksom inte, ja, det är ju inte Ryssland som sitter kort på trumf nu. Alltså det är inte så alltså. Faktiskt, inte alls. Så man får ju liksom tänka, hur fan ser det här ut egentligen? Men det ska ju bullras och det ska skapas kulisser i det här. Och ja, av en händelse så verkar det bli lite grann som när amerikanerna inte får resa in i Israel eller längre. Som till följd av covid-19. Det är ju konstigt. Det verkar vara som att det är något stort på gång med Israel, EU, NATO. Jag tror vi har sagt det faktiskt. Visserligen har vi varit de enda som har sagt det hela tiden så länge. Men det verkar ändå på något vis som att det har någonting med verkligheten att göra. Det verkar ligga lite i farans riktning. Diskret lite. Pyttelite bara. Ingenting knappt. Jaja, men så då. Och de här grejerna är ju då, ja, det är ju stora prylar alltså. Det har ju aldrig funnits större. Så, någonsin. Det här är hela världen som står på spel och gungar. Och så måste det bli. Och då får man tänka sig, vem fan har ställt till allt det här? Vem i helvete är det som har fått till det så här konstigt? Ja. Det var inte Sven Duva i alla fall. Eller rättare sagt, det kanske var Sven Duva. Det var Sven Duva i sin roll som förfader till den befolkning som dömdes till upptäckten av att dess välstånd hade offrats på den falska solidaritetens altare. Kan det vara så? Det kan vara så. Återigen. Alternativrörelsen får fan kamma till sig nu alltså. Det här är fan löjligt. Det är rakt ut är det löjligt. Alltså det är skamligt ta med fan att folk håller på som de gör det här. Det är inte svårt att analysera det här och bryta ner det. Det är bara som det är. Och det går bra att titta klart på det hur lätt som helst för alla som tänker efter. Ja, det är ju tråkig historia det här. Och man säger ju då att från, ja, västmakternas sida eller där, att Atlantpakten då, så ja, vad ska vi säga, det är ju Ryssland som gör sig beredda då att invadera Ukraina, och det är ju liksom, det är vad det är va, och utan västländsk press i farten som de har varit i farten, då är det ju inget att hoppas på med sådana där grejer. Så nu kommer insatsen kommer ju att komma mot vänsterns press nu. Så är det ju också.
det här stora hornet som man ser vikingar blåsa i, eller i Sagan om ringen eller så. Det tycks vara något sånt där alltså. Det tycks vara signalverkan någonstans. Det tycks vara informationshantering. Värdeladdning i signaler och så vidare, som verkar vara den viktiga delen då. Jaha. Och vad ska vi säga? Talmannen tog statsflyget i Östersund, kostar 75 lax. Då, det är ju naturligtvis ägnat att skapa en viss, ja, kanske inte förbittring, men i alla fall en viss reaktion om att det här verkar ju inte vara så seriöst överhuvudtaget. Och det är ju liksom självbild som heter duga. Det är anmärkningsvärt helt enkelt. Ska han åka på middag liksom? För 75 lax? Ja, det var jävla middag. Ja, ja. Och ja, det fanns då faktiskt då på programmet då invigning av riksdagens turnerade utställning om demokrati och festmiddag i landshövding Marita Ljungs residens i Östersund då. Det kan man ju, ja. Och det är ju lite sådär. Apple stämmer Ericsson i patenttvist. De har just klarat av tvister angående licenser och nu kommer det nya. Men nu är det ju så här med den här immaterialrättsliga historien. Det är vad det är helt enkelt. Det är någonting som är ett jävla kalanka akvarium i Ankdam, menar jag, förlåt. Naturligtvis. Ja. I det här landet. Och ja, den här gången är det inte säkert att det går lika bra för Ericssons vidkommande. Det är nästan helt säkert att det inte går så bra faktiskt. Jaha, och ja, vad ska vi säga? Omikron är alltså inte ett dugg farlig då, är det ungefär som en vanlig förkylning, och det är väl enligt den data man hänvisar till då. Och samtidigt är extremt smittsam då, tar sig runt vaccininducerat skydd då, och sen ger en bred naturlig immunitet, och då borde man kanske öppna upp då istället för att stänga ner. Vore inte det lättare? Den är inte så farlig. Nej. Verkar komma som en skänk från ovan, helt enkelt. Kan det vara tänkt så? Ja, kan det vara tänkt så? Hur mycket har någon tänkt då, den som har planerat allt det här? Hur vet man det, eller? Är det kanske poängen med det här att man inte vet det? Eftersom vi har hamnat där vi har hamnat på grund av att vi är som vi är. Så kanske det är en förändring man måste få till. Då går det nog inte att tala om innan vad man ska. Kan jag få lösningen? Ja, och då får man bara lust att bara, men din dumma jävel. Varför då? Vad ska du med den till? Du begriper ju inte problemet utan att jag talar om det för dig. Och då tycker du ska få en lösning. På någonting du inte förstår är ett problem. Men det verkar ju lovande. Det blir nog jättebra det här, skulle du säga. Ja, och så vidare då. Ja, ni vet ju ungefär hur det här har gått till. Finsk folkbildning slår ett slag för finnarna. De vill ta på sig ledartröjan i det här. Så de föreslår att användningen av covid-intyg utvidgas. Och ska kunna användas även då. Inga restriktioner är i kraft. Och det är ju klart att, ja, vad ska vi säga? Det här var ju naturligtvis en konspirationsteori när det dök upp. Men nu är det ju uppenbarligen inte det. Och ja, trallala liksom. Ni förstår ju själva hur illa det här är. Och vad ska man säga? Man säger i Dagens Industri, har jag för mig att det är den svenska SVT var det. Att tidigare har varit smittad med coronavirus och kan ge bättre skydd mot deltavarianten än två doser av Pfizers vaccin enligt ny studie. Men en dålig idé att därför dra på sig smittan med flit, varnar forskare då. Och det här liksom under rubriken då covid-skydd. Smitta gav bättre skydd än vaccin. Det är ju så att säga en... Där har man valt väg helt enkelt i det här. Det är ju när man svänger i det här nu. Och det får ju till konsekvens då att det blir massa följdverkningar i det här. Och det ser vi ju nu rakt framför näsan, att det håller på att ta i en helt annan riktning helt enkelt. Ja, och vi repeterar då i det här att svenska lagar stoppar framtidens kärnkraft, och det handlar om de här små kärnkraftverken alltså. Experter varnar för att Sverige halkar efter när framtidens små smarta kärnkraftverk snabbt realiseras i land efter land. Tekniken är här, men svenska lagar har inte hängt med. Det behövs en översyn av lagstiftning och regelverk i närtid, säger Anton Sten på Fortum, och det här har vi varit på tidigare. Och hur är det med den här radioaktiviteten egentligen? Det är en
annan fråga som också måste belysas i det här och som kommer att belysas, och därför finns det sådana här halsband och sådana här grejer nu som är radioaktiva för att få upp det här lite grann då. Och vaccinpassen för oss mot kontrollsamhället i Aftonbladet är naturligtvis någonting som gör att vändningen kommer när den kommer, och den måste komma. Så, det är ju så. Och där är vi nu. Och det är också en sån sak som är markör för att vi faktiskt befinner oss där vi befinner oss. Och ingen annanstans. Det behöver man inte heller vara så där jätteorolig för i det här läget. Det är helt tydligt numera. Och om vi då ska ta en sväng om de här våra politiker som säger så mycket om det här med energin och så vidare. Och då kan man ju säga sådana här Micke Damberg, som inte kan sägas vara någon sån här jättemoralisk gigant då, börja säga så här då till någon minister i övrigt då sådär. Och det blir en diskussion då gällande Moderaternas förslag i de här sammanhangen. Men han säger så här då. Ett förslag som jag fortfarande vill förstå, alltså Moderaternas förslag då, säger han, och frågar hur man kan vara säker på att konsumenterna gynnas och inte elbolagen. Vänta. Vem är det som gynnas nu då? Är det verkligen nödvändigt att man ska gå så mycket längre? Nu säger ju Damberg så här, men då har du väl, om det är så nu. Men är det som främst gynnas? Är det säkert på att konsumenterna gynnas av det här och inte elbolagen? Ja, uppenbarligen är ju det som går till skatt, det är ju, de får inte elbolagen, men kostnaden är för konsumenterna blir ju lägre då i alla fall, kan man ju på något vis tycka då. Men det är inget incitament för i så fall elbolagen att höja priserna ännu mer. De sitter inte alls i samma situation som det valutafinansiella systemet, där den ackumulerade räntekostnaden gör att man hela tiden måste sänka räntan. Elbolagen skulle alltså, de har inte någon utpressningssituation i de här sammanhangen, och kan inte bara höja priserna då. Och till slut blir det ingen skatt alls betald av de här pengarna och allt går till elbolagen. Så kan det inte bli. Men det här kommer från Micke Damberg liksom. Han som tillsammans med Anders Lindberg brukar stå och snaska i små hörn liksom och säga, nu ska vi sätta dit, nu ska vi sätta dit. Ja, men det är liksom till moraliska kvartsfigurer. Så när man skickar fram den där för att säga det, ja men då är det som det är alltså. Och ingenting annat. Det är liksom bara så. Jaha. Och ja, 10 000 gick ut på gatorna i Chiles huvudstad Santiago på söndag då för att fira Gabriel Boric's seger i presidentvalet mot José Antonio Kast. Och vänsterkandidaten fick då, när Boric, han fick 56% mot högernationalisten Kast, som dessutom har försvarat diktatorn Augusto Pinochet. Han tyckte ju rätt mycket om ekonomer som var prisade med Nobelpriset då, sådär typ någon Milton Friedman och sådär grejer. Ja. Och han var ju rätt så kraftigt uppbackad där och till och med köpt en fin kryssare och sådana grejer. En svensk. Ja. Mm. Hur var det där? Milton Friedman alltså. Mm. Jag tror vi har skrivit lite om det där. Det är bara att ta sökrutan på bloggen. Det är bara att googla Pinochet till exempel. Eller ja, Milton Friedman kanske. Med annat. Sådär. Det är inte svårare så. Det här är jättelätt alltså. Och den här då, Boric då, han tycker så här i sitt första tal efter segern då, han lovar då att bli en president för alla chilenare då, och han sa också att sociala reformer är att vänta, men att han tänker ta finanspolitiskt ansvar. Med det sagt då naturligtvis att det här systemet är vad det är, och det måste göras det som måste göras, och det går inte annars, det är bara så. Mm. Och ja, Det kommer att lösa sig och det kommer att bli bra, men alla kommer ju inte bli nöjda naturligtvis, eftersom de egentligen tycker att de ska bara tjäna en hacka själva innerst inne. Det kommer inte funka. De kommer att bli besvikna helt enkelt. Jaha, det är många saker det här. Och
Och 85% av svenskarna tror att de kommer ha lika bra eller bättre ekonomi nästa år jämfört med 2021. Och det visar en Kantar-SIFO-mätning på uppdrag av bland annat Swedbank då. Och det är ju någon vecka kvar på det här fortfarande då, så ja, då får vi väl se då hur det där blir. Det är svenskt alltså. Det är riktigt svenskt. Och det är svenska medier som skriver det här naturligtvis. Och ja, det är vår uppgift att se till att människor står på marken. På saklig grund. När de gör sina bedömningar. I så stor utsträckning som bara är möjligt. Det går inte att spara på någonting nu. Det här kommer nu antingen vi vill eller inte. Och då gäller det att hålla sig till att beskriva verkligheten på ett sätt som i alla fall värt namnet. Det går inte att fladdra runt i allt det här som inte går att förklara. Det här gäller nu. Och det här kommer att gälla nu. Och kommer någonting annat som visar att det är rymdödlor, det är det ena och det sjunde, jorden är platt, ja men då får vi ta hänsyn till det då. Men i stort just nu så förändrar det ingenting för den situation vi står inför, eller i den situation som vi står inför. Det är det som gäller att hantera, eller som man måste hantera. Det är det. Och det är uppenbart att Micke Damberg och gänget, eller Magdalena och de här, de gör inte det. De gör allting för att vi ska se det i och för sig, nu får man nästan säga. Så är det också. Men det är inte frivilligt i grund och botten, för det hade de gjort för länge sedan. Det här är inga nyheter för dem alltså. Det är bara den svenska befolkningen som tror att de är dumma i huvudet. Bara för att slippa erkänna för sig själva att de har blivit så jävla grundlurade som ingen annan befolkning någonsin lär ha blivit. Någonsin. Helt enkelt. Jaha. Och det är julklappar till tomten kan man ju säga. Naturligtvis när 251 spanska präster utreds av Vatikanen för pedofili. Och det är ju klart att interna undersökningar är all ära. Och är de dessutom oberoende, va? Så oberoende interna, då är det extra bra naturligtvis. Men någonstans i det här så finns det nog folk med överlevnadsinstinkter kvar inom kristendomen. Och kanske inte nödvändigtvis i Vatikanen. Men någonstans så finns det kanske mer rimligt med den ortodoxa kyrkan i det här, men den är ju naturligtvis på väg att splittras nu också i och med det här tilltaget i Ukraina, och det är naturligtvis inte utan baktanke för de som inte har begripit det än. Det finns en tanke bakom det här. Det är klart att man kan ha en enande faktor i det där också. Men då kanske man inte ska ha den här gamla förlagen från Nicea och med Athanasius som, ja, om vi ska säga strategisk planerare. Det kanske blir fel. Det kan ju vara så, det kan ju vara så faktiskt. Ja, och ja, det är ju lite sådär kanske. Det är lite udda nu med många saker i det här, fast ändå går det ihop till allting. Allt går ihop till ett. Så. Och det är den slutliga lösningen i USA. Det handlar om den djupa staten i USA. Och den slutliga lösningen i den delen, det är ju att den blir militär vid behov, om man säger så här. Finns det inget annat kvar, då blir det våld. Då blir det våld, då är det militärverksamhet som gäller. Då är det kinetisk militärverksamhet som gäller i den delen. Men det kräver ju ett enormt förarbete, en enorm planering. De här historierna som de håller på att gaffla om nu, med liksom upptrappningar och krig, de är ju inte förberedda. Det finns ju inte någonting. Så det är ju redan nyset. Man skickar inte den typen av resurser bara bort utav helvete liksom. Det gör man inte. Och ja, de här generalerna återigen då, de verkar föreslå alltså att ja, en splittring av den amerikanska militärmakten då, och det här kommer att ske då om republikanerna vinner det här presidentvalet nästa gång då, så där, och de vill inte höra talas om ens möjligheten att ja, Joe Biden inte blir återvald alltså. Ja. Ja, det är jävligt dumt, det måste man ju säga. Det kommer bli dödligt kaos, säger de då, om man torskar det här. Ja, det låter lite grann som de har inte så stort förtroende för vad de egentligen har gjort. Sett ur ett allmänt perspektiv då. I verkligheten. De verkar lite nervösa, kort sagt. Och det är ju en sån grej som är jävligt signifikativ i det här. Det är så signifikativ den här saken, så att
Det skulle gå att köra som en bluff alltså. Rakt av också. Så skulle det vara. Men i verkligheten är det också så här att det finns en och annan militär som ja, inte är så fördelaktigt moraliskt bestyckad. Så. Den låg moralisk eldkraft, kort sagt. Ja, det kan man tänka. Jag har en oflyt till jul här då, och det är kris med den här IT-säkerheten överallt, och inte minst i Sundsvall naturligtvis, och det här är fruktansvärt farligt då, och det är klart, ska man stänga ner och så, då är det ju som det är naturligtvis. Och ja, framgångarna som sagt, de staplas på hög alltså, och ja, nu stänger då CNN sina kontor för nästan hela arbetskraften alltså, eller arbetsstyrkan. Ja, det är som det är nu. Det är helt säkert. Och det är inte så säkert att det blir så lätt om det händer saker nu och blir dramatik nu och de inte har någon personal på plats. Det är ju ganska bra med en sån här pandemi i det läget. För det handlar ju som sagt om att ta snor där, trumpeten, ungefär som Jonathan Lejonhjärta snodde Tengils lur, Tegnells lur. Den som han blåste på så lydde Katla. Draken alltså, den amerikanska utrikesdepartementet, den amerikanska vita handen, alltså verkställande handen. Det är lite samma tema hela tiden i de här sagorna, inte konstigt. Kan någon ha tänkt? Jag vet. Jag har ingen aning. Jaha, och när man kör upp Jan Eliasson då i, ja, när det gäller då UNHCR och de här grejer, då, jag vet inte om man ska uppmana folk att ge en julklapp. Jag är inte så säker på att det där är ett effektsökeri som de är med på själva. Alltså. Jag tror att det där är lite för dåligt helt enkelt. Jag tror de vet det. Jag tror de vet det. Och det kommer just nu. I Ukraina sammanhang. Han var ju en särskilt sändebud där. Närmast hedersambassadör alltså. Mm. Ja, det är ju speciellt att skapa en bättre värld och det här snacket. Vad sa någon Torsten Lutin, falska solidaritetens altare? Jaha. FN korrumperat sa ingen. Jo, ingen Britta Lenius sa det förresten. Det var hon som ville utreda Stay Behind också. Sådär. Kanske hade hon några poänger i alla fall. Hon behöver inte varit helt värdelös i allt. Alltså. Så. Ja, och det är ju lite som det är. Naturligtvis. I det. Absolut. Och Alibaba har ju naturligtvis sin del i det här. Och Pekings attack på techsektorn framstår i väst som rent politisk maktutövning naturligtvis. Men bakom det här ligger en långt mer genomtänkt och målmedveten plan som inte ska underskattas, skriver man då i Svenska Dagbladet. Alltså det här. Och ja... Det är ju naturligtvis som det är. Det här är vad vi har beskrivit hela tiden. Det rullar upp sig nu. Det varenda jävla nyhet ser ut som den gör. Och de går in och passar in i samma mönster. Om man bara förstår det här med att det är reflexiv kontroll. Det är metoden i det här. Ja. Och man använder det strategiskt. Man har en lång planläggning. Det här ska följa på det där, på det där, på det där, på det där och så vidare. Nyhet på nyhet. Och det går inte annars. Man måste planera det här lång tid i förväg. Inte när Donald Trump blir president. Det är kört. Det är årtionden i förväg man måste ligga i det här. Alltså frågan är hur många årtionden det handlar om. Det är väl det som är, ja, så att säga, den möjliga frågan i så mått. Då. Och det är, ja, det är rejält helt enkelt. Och ja, vi ska väl hoppas på att det här går så smärtfritt som möjligt faktiskt. Och nu har vi kört det här baklänges igen. Och det är ju lite sådär... Ja, nu är det ju samma sak. Det spelar ju ingen roll om vi kan ju köra åt sidan också om det är så. Alltså. Det är ju så. Vi är ju otroligt långt fram i det här landet. Och det är klart när Skagen Fonder presenterar ett gäng då som ska... då hålla låda då på, och det är Stiglitz som är Nobelpristagare, det är Hillary Clinton och så vidare som, det är ju som ja, det är som ett smörgåsbord av dårar alltså.
Det var, hur kommer det här sig? Att man håller det här. Nu är det ju för sig på internet så vet jag förstått saker. Men ja, Skagenkonferensen. Nyårskonferensen är digital och gratis också. Ja. Tror de, är det någon som tror de gör det där frivilligt överhuvudtaget? Finns det ens en möjlighet att de gör det där frivilligt? Nej, det gör det inte. Det finns ingen som helst möjlighet. Faktiskt. Covid-kaos i England, stryktipset inställt. Hur är det med den här institutionaliserade korruptionen inom fotbollen? Var det någon som sa någonting? Var det någon engelsk professor och expert på det här spelverksamheten och korruptionen? Kan det här liksom stryktipset, kan det vara någon sån här del av det här, hela den här apparaten? Kan det vara så? Eller är det helt omöjligt? Jag vet inte faktiskt. Det får man ju se helt enkelt. Och ja, när Kamala Harris börjar bli motarbetad, eller så opinionsbildningsmässigt motarbetad i vart fall, kan vi säga, av Wolfgang Hansson. Men då är det väl som det är helt enkelt. Är det inte det? Man kan väl inte gärna tro liksom att Wolfgang har drabbats av väckelse liksom. Det är ju, ja, kan man väl säga så här att ställer Biden upp 24 är då Kamala Harris då är fortfarande vicepresident som kompletterar honom väldigt bra. Nu ska man ju göra klart för sig att hennes siffror är vad de är alltså. Och det verkar inte vara så jävla ljust tyvärr i de här sammanhanget då. Men ja, och då är hon en bra kort i alla fall om Biden skulle ställa upp. Och ja, och Wolfgang har ju svårt att se varför han skulle vilja byta ut den mot ett osäkert kort. Däremot får demokraterna stora problem om inte Biden ställer upp som det ser ut idag. Är Harris ingen kandidat överhuvudtaget alltså. Och hon kommer att utmanas big time alltså. Och å andra sidan, om man ju inte gärna har tre år på sig att bli populär, då kan man ju säga så här. Och, ja, verkar det här vara de tiderna då i det här systemet som man liksom har chansen att bli populär när man vill gynna de enskilda vinstmaximeringsintressena, när ljuset på från verkligheten går och besök, känns det jävligt trovärdigt. Ja, men alla förstår liksom. Fattar inte Wolfgang Hansson de här sakerna, tror jag. Är det någonting han inte begriper? Eller kan det ha en annan anledning till att han skriver som han gör? Alltså, det är varken Expressen eller Aftonbladet eller Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter har så där jävla mycket att säga till om just nu alltså. Det måste man nog faktiskt förstå. Och det här är planerat, det är koordinerat. Det är också helt säkert. Och ja, det är ju lite udda kanske. Och ja, när man börjar på SVT tala om 7 faktorer som gör människan vis, va? Med då 3 vise männen och sådär. Och ja, vad är visdom för någonting? Ja, det är hela lidande så här. Går det att bli vis då utan närvaro av några känslor överhuvudtaget? Ett liv utan känslor, är det värt så mycket då? Eller hur är det där alltså? Och det här, vad är själen för någonting? Vad är självet i förhållande till själen? Vad är egot i förhållande till självet? Ja, egot centrerat. Ja, egocentrerad då. Ja. Och ju mindre roll för självet som egot spelar, desto mindre egocentrerat blir självet. Och den här förändringen då, det är ju själen då. Det är rörelsen, förändringen över tid alltså. Självet är ögonblicksbilden av själen över tid. Själen är dynamik, den är rörlig. Den har med känslor att göra. Den har med känslogrunderna och värderingar att göra. Hur vi ser på oss själva. Hur ser vår självbild ut? Hur uppfattar vi den? Vad fylls vi av för känslor när vi är uppriktiga mot oss själva? Är vi stolta över det vi ser? Glada, högmodiga? Anledning till att vi är det ena eller andra. Vad är det för någonting då? Då blir jag beundrad, bekräftad och så vidare. Är det det där? Ja. Eller är jag kanske rätt glad över att, nöjd över och förnöjd rent utav, över att se att jag gör andra människor glada? Kan det vara värt något överhuvudtaget?
händer det ändå på lördagen, så förstår man då, eller många förstår i vart fall, att ensam med alla jordens materiella tillgångar, ensam på jorden med dem. Nej, det verkar inte vara så där jävla kul alltså. Rolex-klockorna skulle man ta så många på, så man skulle inte åka runt så snabba bilar och såna här bilar. Det var helt säkert. Frågan är om man skulle ta liv av sig, kanske man skulle göra det, för då är det ju som du har liksom. Många skulle göra det i alla fall. Det är svårt att finna meningen då utan andra människor, så är det. Så vi är någon mån beroende av andra människor också. Även om man i sig måste hitta en tillräcklig trygghet i sig själv för att acceptera andra människor. Att inte bara vara fylld av egot i självet och vara självisk. Egocentrerad. Det är värt att fundera lite på det där faktiskt. Det är inte världens mest framstående ämne i befolkningen i stort, då kanske man kan säga. Svenskarna är naturligtvis rekordrika också då. Trenden spås hålla i sig, och man orkar inte ens kommentera det där, utan det är ju någonting att bara fnissa åt lite lätt sådär, eller hånle ska man kanske säga att det är. Snarare, och så har vi vikingarna, och det är avföring från gamla får som avslöjar vikingamynt och alla de här historierna med vikingarna och seglingskonsten och orienteringen till sjöss och såna här grejer. Det är ju sådana saker som inte riktigt har beskrivits till fullo för oss. Och därför har ju tidsaxlarna fått sådana förskjutningar som de har fått. Och det är väl som det är med den saken helt enkelt. Och Zuckers blev sossar då när Google översatte, och det var ju lite kul kan man ju tycka faktiskt. Det är lite trist historia kanske för sossarna där, jag vet inte. Och jag vet inte om vi ska Paris eller i nyårsfirandet, det är ju vad det är helt enkelt, i optiken naturligtvis. Och det är begravda misstag från USAs dödliga drönarstrategi, det är vad det är också, och det gnags runt fotknölarna helt enkelt. Det kommer fram i ljuset av verkligheten. De här gnällande generalerna hade någon del i det här kanske. Har de ljugit om det här då? Vill de inte ha fram det här kanske? Någon av dem har väl säkert med i det här antar jag. Och det här verkar inte vara så bra. De verkar inte ha redovisats på riktigt sätt alltså. Det är bristande underrättelse, information, felaktiga måltavlor och massa uppsåtligt skit alltså. Jaha. Och sen skriver de så där alltså. Det är inte så att de är rädda för någon påföljd för de här misstagen som har begåtts i de olika sammanhang, de här krigsbrotten och så vidare. Övergreppen. Det är ingen risk. Nej. Men det lär visa sig alltså. En annan kul grej naturligtvis är swingersklubben i svenska bibelbältet, och det är ju naturligtvis, den drivs ju av Hefner Lidman. Ja, det är ju perfekt alltså. Lidelsefull typ alltså, och stor villa och magen var inte mindre då, och han såg inte ut att så att säga lida undernäring såg han i och för sig ut att kunna ha, men han var i alla fall, hade en viss rondör helt enkelt, och inte kanske helt övertygande pondus bara så här. Men poängen med den här var ju naturligtvis det här då, att han hade en swingersklubb då, och dit söker sig poliser, företagsledare och vanliga arbetare för att ha sex med varandra. Och det där är ju lite sådär speciellt. Hur är det egentligen med samhället? Ska människor i förtroendepositioner då, ska de bedriva den typen av verksamhet då? Är det bra? Är det rimligt då att de faktiskt kan utsätta sig själv för en viss utpressningsrisk där? De kan ju gå dit med damen då, men det är inte säkert att det är den damen de är gift med och sådana här grejer, och det där kan ju liksom bli förvecklingar, och hur ska man hålla koll på det där liksom? Man vet ju inte illa någon tar vis och blir utsatt för det där och så vidare, för det är väl lite så att man bedriver den typen av verksamhet på den typen av inrättningar. Någon skulle väl inte tänka så i alla fall. Poliser till exempel, det verkar ju inte vara dugg lämpligt helt enkelt. Det verkar ju faktiskt rätt dumt. Ja. Olämpligt faktiskt. Var drar man gränserna? Borde någon ha tänkt på det här? Vad är rimligt egentligen i det här? Det där måste man fundera lite på. Det där är inte riktigt så banalt som folk kanske i allmänhet
tycks tro då numera. Jaha, och det är ju mycket det svenska rättssystemet såklart alltså. Och svensk materialrätt och patenträtt är misskött, och det är ju så att vi får ta en tugga i taget. Det här är ju inget nytt naturligtvis, det har varit så alltid. Och hur kommer det sig att fortfarande ingen annan har lyft fram det här? Varför lyfter man inte det här? Spelar det ingen roll? Ja, finns det de i de här alternativmedierna som till och med har patent själva kanske? Ja, men då blir det väl ändå lite svårsnackat, det är det inte så? Det verkar väl lite sådär kanske. Om nu det här lyfts upp nu, ja då är det ganska lätt att förstå varför sådana som kanske har patenträttigheter och sådär inte har lyft någonting. Det kan man ju fatta. Det är ju egen sak liksom, det är inte så mycket att diskutera om. Men frågan är, det bra för samhället? Är det tillrådligt att då liksom den här människan som är det liksom, är det den så att säga infallsvinkeln på saken, gör det att liksom andra perspektiv kanske påverkas då, eller? Nej, det finns ingen sån risk överhuvudtaget. Ja, ni hör ju själva, det är ytterligt jävla retoriskt frågat. Jaha. Och Vetenskapsakademin har gjort ett intellektuellt haveri, och det är ju rätt så speciellt helt enkelt, får man ju säga när man skriver så på DN Debatt. Och ja, vad ska man säga, beteendevetenskaplig forskning pekar på att tvång istället ökar benägenhet att trotsa regler. Ja, man kan ju säga att utan regler så finns det ju inget tvång, och då är ju så att säga benägenheten att trotsa, den är ju vad den är då, den är noll, för det finns ingenting att trotsa, det är helt givet. Och ja, vad ska man säga, påstående om tvång hade varit bättre än frivillighet, och det framstår som löst tyckande av hobbysociologer, skriver han om det här intellektuella haverit då på ja, Folkhälsomyndigheten. Och det kan man säga så här, att Sverige, eller hela coronahanteringen är då, men den i sin tur har ju då styrts av Folkhälsomyndigheten, och vi har ju inget tjänstemannansvar. Och det kan ju möjligen vara så att det är tänkt att Folkhälsomyndigheten ska sköta det här, därför befolkningen ska förstå att det är inte så bra att det inte går att ha någon, hålla någon ansvarig för hur grova fel som helst. Alltså, det kan passera vad som helst i det här. Och det är kanske ingen bra idé. Och det kan ju möjligen vara det en av sakerna till, eller anledningarna till, att Robert O'Brien sa som han gjorde. Alltså att det här handlar om det svenska rättssystemet. Det skulle kunna vara så, faktiskt. Vi ska inte vara så säkra på att de helt har glömt allting. Alltså. Och ja, jag vet inte. Som sagt, de här flyktingföretagarna, de åkte ju dit de åkte helt enkelt. Och Ghislaine Maxwell, ja, det är bara frågan om hur mycket har hon lämnat, till vem. Och behöver något tillföras i det här. Det är bara så. Det är inte mycket mer. Och ja, jag vet inte, mer är väl ja, hacket där, och jag vet inte, det är väl Liz Cheney som är tjurig helt enkelt. Hon är republikan och Trumps värsta fiende, eller som vi sa tidigare mycket här, att tjusmällarna biter bäst. Och nu var det inte så att man inte hade koll på Liz Cheney där, så det bet inte särskilt mycket, men det gäller ju så att säga att locka fram henne. Hon måste ju försättas i en situation där hon exponeras för vad hon egentligen är för någonting. Alltså i ljuset av verkligheten. Det är det det går ut på. Det är så spelupplägget ser ut helt enkelt. Och jag vet inte, det går ju kanske inte att göra så mycket mer tydligt. Som ja, fotbollsspelarna, 200 miljoners kontraktet drivs för 0 kronor av Inter till exempel. Skulle det kunna vara så att vederbörande har figurerat i någon form av riggning eller verksamhet? De här riggningssammanhangen, är de små eller är de stora? Omsätter de små eller stora belopp? Kan man använda penningtvätt med hjälp av andra typer av verksamheter eller sådär? Är det någonting som kan förekomma kanske? Jag vet inte. Och som sagt, anti-5G som mycket radioaktivt måste stoppas. Kan det bero på att det här med radioaktivitet kanske inte riktigt är vad man har förespeglat befolkningarna, därför att
Det var nödvändigt för att inte oljeindustrin skulle tappa momentum, eller hur fan är det där, och då skulle ju mycket bli helt annorlunda och många prisbildningsmekanismer. Och hur fan skulle det gå då till exempel med det här valutafinansiella systemet då, om man inte kunde ha petrodollarn som, vad ska jag säga, motvikt i det här, och det här eviga bristen på olja. Hur fan skulle det gå då med den här prisbildningsmekanismen? Ja, och det här OPEC:et måste ju finnas, och det är såna här grejer alltså. Och näringsministern, eller då fuck it, höll jag på att säga, men ja, Kolle, Karl-Petter Thorvaldsson då, och ja, han vill ju helt enkelt inte lägga sig i då. Det är ingen ägarfråga hur SAS styrs, trots att staten äger det, samhället äger det där då. Det där, nej. Fuck it, sa fuckbasen alltså. Det är ju lite som det är, va? Och jag vet inte, det är ju många sådana här historier som är jättekonstiga. Man kan ju tycka då liksom att det är så givet, så man vet inte. Och Saabs konkursförvaltare fått 367 miljoner på 10 år. Och det är ju också sådana här, varför skriver man sånt där för? Vad har ingen gjort? Varför har inte någon gjort något? Hur kommer det här så att det kommer nu då, då? Det är klart nu precis. Är det någon konstigt det här alltså? Hur är det med ägandet där, och det är ju kineser, finns den djupa staten i Kina, måste man ju kolla direkt då, för det här är det ju kalanka i alla fall. Kan det vara det där också? Kan det hänga ihop liksom på något vis? Ja, jag vet inte, det är många saker nu som är bedrövligt dumma alltså. Ashley Bidens dagbok verkar vara en konstig grej alltså. Hur, vad fan, jo alltså, man säger så här, om det är så att han har begått övergrepp mot dottern då, och den här kan bevisas vara autentisk, pallar hans trovärdighet i huvud taget då? Det är ytterligt tveksamt. Alltså, lägger man på då en utrymd irakisk ambassad i Bagdad, då, eller amerikansk ambassad i Bagdad, då kan man säga att då är det spantat klart. Alltså, det är det färdig haft liksom. Skiter det så ordentligt med Ukraina och hans förehavanden där med sonen då? Ja, då är det ju som det är. Naturligtvis. Och det räcker ju med några av de där sakerna i kombination på ett eller annat sätt, så är det ju färdighaft helt enkelt. Och hur var det då, Kamala Harris? Kan hon stå själv? Det går inte. Det går inte. Nej. Så det är lite vad det är nu helt enkelt. Och Donald Trump, han drar en lans för det här med att amerikanska judar, de bryr sig inte om Israel, så gillar de inte ens Israel. Vad konstigt. Det verkar vara som att de inte är så religiösa, helt enkelt. Är inte det där märkligt? Och nu fick de inreseförbud också, de amerikanska. Det verkar vara något på G, Och Donald Trump säger att det finns ingen som har gjort så mycket för Israel som han har gjort. Och det kan man nog säga att det stämmer. Och man kan nästan säga så här, det behöver inte vara en så jävla dålig idé med det här stora Israel, det är en jävla bra idé. Så givetvis, eftersom då måste alla människor som bor i det där landet kommer ju naturligtvis ha lika rösträtt och sådana här grejer, det, så är självklart. Ja, och det innebär ju att det, minoriteten kommer få akta på sig, så är det också. Och det här med Mellanöstern, det var ju ganska sekulärt, eller sekulariserat, och innan det här spektaklet med Sykes-Picot drog igång, roten till det onda och så vidare. Det kan man också säga är speciellt. Ja, det är många saker som händer, och den svenska Eva Andersson Dubin då, som var flickvän till Jeffrey Epstein, har vittnat i de här sammanhangen. Hon såg inga sådana här sexgrejer överhuvudtaget. Det handlar inte om Epstein. Och det kommer nu, de här grejerna, den här veckan. Vi är framme vid den punkt då det är jul igen. Och vi är framme vid en punkt då många saker kommer att ta en jävla fart. Och nu gäller det alltså, vi måste fylla vår del i det här. Vi måste upplysa våra människor om vad det är som händer i de här sammanhangen. Hela tiden, om igen. Vi måste hjälpas åt för att sprida det här vidare. Med det, kära vänner, så drar vi streck över den här starten på den här veckan. Och ja, det händer ju så mycket saker, så det
Det märks ju, det går ju att hålla på. Det tar inte stopp. Och vi ligger på. Vi kämpar nu här. Och det här kommer att bli en helt fantastisk tid. Det är helt säkert. Vi kan se hur det här har sett ut. Vi kan se den här strukturen. Vi kan se vilka individer som har gjort vad i den här strukturen. Det kommer nära. Vi kan läsa där vi själva är berörda. Om vi bara förstår det vi ser helt enkelt. Det är bara så. Det är inte svårare. Och ni är fantastiska. Det är otroligt kul att få vara med om det här. Fantastisk känsla. Och det här kommer att bli bra. Var så säkra. Med det tackar vi väl för idag. Och sen så hörs vi då och syns på, ja, i alla fall senast onsdag. Men det är som sagt att en tjuvsmäll biter alltid bäst. Och man annonserar inte innan när man ska ge den. Det är helt dumt alltså. Och det gör inte den sida som bekämpar den djupa staten heller. Okej, vi önskar varann en trevlig måndag, så hörs vi onsdag senast.